Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Så, du lämnar ordet till Risto Milovic då, varsågod. Ja. Jag vill säga att jag har inte brukat Sky-konto 9Q-AURS. Jag har ingenting med det att göra. Det är en nära person till mig som har förbrukat det här konto. Men jag kommer inte att svara på några frågor med hänsyn till min familjs säkerhet. Tack. Åklagaren då, får vi se om det finns några frågor då. Men jag förstår att du vet vad Sky är. Jag har ingen kommentar. Har du haft något eget konto på Skagek? Ingen kommentar. Känner du någon annan som har en Skagek-telefon? Ingen kommentar. Och har du haft något användarnamn på Skagek? Ingen kommentar. Stefan Karlsson, det är en person som du känner. Ingen kommentar. Du har ju tidigare lämnat vissa uppgifter under förhör. Och du har tillfrågats om Skagek bland annat. Och där har du... Vart är vi någonstans? I nu är vi på sidan 541. Och det är ett förhör hållet med dig den 12 september 2023. Det går bra att läsa upp. Mm. Och så får Risto Milovic kommentera om han önskar. Mm. 541. 541. Ja. Jag kan ställa bara frågan först till dig. För du sa själv, berättade du Risto, att du har inte brukat något Skagek-konto. Det här Q, det som, vi, som jag menar tillhör dig, 9QA. Mm. Men du sa att det är en nära person till dig som har brukat den. Kan du berätta någonting mer om det? Ingen kommentar. Ja, det är ett... Har du sett när den här personen skulle ha brukat en mobil? Ingen kommentar. I fråga om Stefan Karlsson så sa du nu att du inte har någon kommentar. Du var tidigare och då gör det på sidan 554. 544. Så har du fått frågan angående Stefan Karlsson och hur du känner honom. Mitt på den sidan så framgår att... Du kan läsa där. Där får du frågan kring det. Och mitt på sidan då så står det att... Milovic alltså. Så Stefan var en krogägare många år sedan på den tiden jag flyttade till Sverige och började gå ut. Och då han var ägaren till krogen där vi träffades första gången. Han jobbade i baren. Jag var gäst då. Ohörbart. Och sen Stefan Karlsson, då vi har gemensamma bekanta om man ska säga så. Vi har varit några gånger ut så vi började umgås. Stefan Karlsson efter det att han ägt något företag med flyttningar på den tiden då. Han gick ut ganska mycket ut. Lite mer tid och vi träffades på stan. Inget speciellt, men då och då. Stämmer de uppgifterna som du sa? Ingen kommentar. Ska jag fortsätta läsa? Mm.
Och, du säger vidare längst ner på den sidan att ni har umgåtts en gång i tiden, det här sista stycket. Men nu för tiden jobbar han ganska mycket. Och på sidan 545 så framgår att hans pappa är grek och att vissa kallar honom Stefan Grek. Är det någonting som du känner igen att du har sagt? Ingen kommentar. Och det framgår också att Stefan har varit i din bostad också, längst ner på sidan 545. Men det har ingen kommentar kring. Kommentar. Och anledningen bara, Risto, så att jag förstår, för du har ju lämnat vissa uppgifter, du har pratat en del i förhör, att du idag inte vill lämna några uppgifter, så att jag förstår det. Nej, ingen kommentar. Är det på grund av, har du blivit utsatt för något hot, eller ingen, har din familj blivit det? Ingen kommentar. Och vi ska ju gå igenom, säger jag nu till rätten, ja. Brukaranalysen. Och jag kommer ställa Risto mot de uppgifterna som finns där. Och det är på sidan 200 i FUP:en. Och kan vi säga så här att det är så att man får samma svar hela tiden. Mm. Så har ju du sagt om uppgifterna antar jag i sakframställan också, så att uppgifterna finns, ja, på domstolens bord. Men vi kan ju, du är fri att ställa alla de frågor du vill, men det kan ju bli lite, ja, du förstår, om vi ska sitta så här och inte få något svar så kan det kännas lite onödigt. Men det är bara min uppfattning. Sen. Du har, det stämmer, det är en harmlös uppgift, Risto, att du är från staden Nikšić, som jag inte kan uttala. Ingen kommentar. Ja. Och på sidan 201 så framgår att den som är Skajek-användaren instruerar en annan om att det ska skickas pengar till Susanna Milovic, som är din fru. Och att du också får, och att hon också får 40 000 kronor från Stefan Karlssons dåvarande flickvän, Lina Ölin. Och att det står från Stefan i den betalningen. Minns du att du har fått den betalningen? Ingen kommentar. Och det skickas ett personnummer från det här Skajek-idet till Stefan Karlsson. Och det framgår en Nikola Kovacevic som har varit skriven hemma på två av dina adresser. Vill du berätta någonting om Nikola? Ingen kommentar. Och det framgår på sidan 202 att Skajek-idet, som jag påstår tillhör dig, säger att man har köpt en specifik bil, det är en X5 2014 40D. Och det här är en BMW med registreringsnummer BGC 627 som sen kommer att skrivas på dig eller på din fru. Har du någon kommentar till det? Ingen kommentar. Det påträffas ju en gömma i den här bilen. Som ni har haft i er familj. Är det någonting som du känner till, den här gömman? Ingen kommentar. På sidan 205 så framgår bilder från det här Skajek-idet med mycket euro som är förpackade. Och det skickas också bilder på euro. Och vi vet att du har du förpackat de pengarna? Ingen kommentar. Det stämmer att du har en vakuumförpackare hemma som man hittade. Ingen kommentar. På sidan. Lite här. Det framgår på sidan 215. Kan jag hoppa till. Så framgår att det här Skajek-ID skickar tre stycken bilder som man kan se på sidan 216. Och det är bilder på en båt och vatten. Har du några, känner du igen de här bilderna? Ingen kommentar. Ska jag ställa dig mot uppgifter som du tidigare lämnat? Mm.
har det på sidan 555 i FOPen. Och det står under rubriken 21 juli 2020. Varsågod. Och det är också den dagen, ska jag säga, som då de här Skyec-meddelandena skickas på Sky. Och där har du fått frågan. Du har visat de här bilderna. Och så har du fått frågan, är det några bilder du känner igen, Risto? Då svarar du, bilder, nej. Men båten, ja. Förstedaren. Båten, på vilket sätt känner du igen båten och från vilket sammanhang? Svarar du. Det där alltså, om jag ser på de där bilderna, det är en katamaran som vi, och så är det oavbart där nere, brukar hyra ut varje år. Förstedaren. Brukar ni hyra eller hyr ni ut så ni äger båten? Du svarar, nej, vi äger inte båten, vi hyr båten. Men det är ingenting som du vill kommentera idag? Ingen kommentar. Man kanske ska fortsätta så att man får ett sammanhang också. Och det framgår så vidare att vi hyr båten och sen, ja, det är 10-15 pers som alla ger alla varsin 100 euro och vi hyr båten. Och så svarar du att det inte är du som har skickat bilderna. Under juni 2020 till februari 2021, som är också tid för aktuella gärningar i det här åtalet, så görs det 8 resor utomlands, Risto. De här resorna stämmer alla med uppgifter som SkyEcID 9QORS gör. Både i form av KPN, alltså att man positionerar i samklang med dina resor som vi kan följa utifrån dina bankuppgifter. Alltså, har du någon förklaring till att de här 8 resorna som du gör, du betalar för färger, flygbiljetter och så vidare, och att också samma SkyEcID följer med dig dit du är? Ingen kommentar. Vill du kommentera på sidan 223, så finns det i FUPen en uträkning i en chatt från SkyEcID som jag påstår tillhör dig. Och det är skickat från det SkyEcID till Mattias Färdig SkyEcID. Där påträffar man sen, Milovic, ett anteckningsblock hemma hos dig. Där exakt samma sifferkombination står antecknat i det blocket. Har du någon kommentar till det? Ingen kommentar. Är det din handstil? Ingen kommentar. Bilarna, Risto, tänker jag på. Du har kommenterat BMW. Hur tänker du utifrån den andra bilen? Där man också påträffar en gömma. Och det är BGC 627 som också står på din fru. Den köptes, den här bilen, av ett leasingköp. Och den hade varit med, den köptes mot tidigare ägare i Stefan Karlssons son. Har du någon kommentar till varför ni köper den här bilen? Ingen kommentar. Stämmer det att det är du som brukar den bilen? Ingen kommentar. Du hade fått fråga på sidan 579. Ska det vara. Och
Där har du fått frågor kring bil. Nu ska jag... Där är, det är 579. Börjar på 578. Det stycket. Och där förhörsledaren frågar näst sista stycket. Att, okej, men hans son, ni pratar om Stefan Karlsson, har ägt en Golf, mörkblå färg. Vi pratar utifrån att Stefan Karlssons son har nog ägt en Golf som är mörkblå i färgen. Och då är min fråga, vet du om Stefan Karlssons son fortfarande äger den bilen? Och så säger du, som sagt, jag kan inte svara på den här frågan, för jag vet inte om det är samma bil som ni pratar i utredningen. Förhörsledaren säger, nej precis, men du vet i alla fall att Stefan Karlssons son har en Golf som är mörkblå i färgen. Men du vet inte, du säger att du vet inte om det är den bilen som används, för man pratar om ett tillfälle specifikt. Precis, säger du. Vid det här tillfället, 13 januari, men har han ägt en sån bil i alla fall? Ja, säger du. Förhörsledaren, men vem är ägare till den bilen idag? Det är jag, är ditt svar. Och så säger förhörsledaren, det är du som äger till den bilen. Och Risto, du svarar, för att Stefan Karlsson var skyldig mig pengar, kunde inte betala tillbaka pengarna. Frågade om jag kunde ta emot bilen. Förhörsledaren, okej, okay. Så Stefan var skyldig dig pengar, så han ger dig den bilen som hans son var registrerad ägare till dig. Och Risto, ja, han frågade om jag kunde ta emot bilen, så han ska betala sin son. Och så får du frågan lite längre ner. Vet du hur länge har du ägt bilen då? Nej, jag har haft bilen alltså ett år. Förhörsledaren, ett år kanske. Och då säger du ja. Och sen säger du längre ner på sidan att din fru är registrerad då, får du frågan. Då säger du, ja, vi har köpt därför att vår dotter skulle övningsköra. Vi hade bara automatbilar. Där uppfattar jag att du vidgår att uppfattar att du är ägare på bilen, säger du här, och att det är eran bil, att ni har köpt den på grund av Stefan Karlssons skuld. Ingen kommentar. Ja, tack. Det var inga fler frågor. Inga fler frågor? Nej. Advokat Hattesöven? Nej, tack. Någonting från övriga försvarare? Nej, tack. Nej, tack. Förfört med det är slut. Tack. Så, och då Stefan Karlsson precis beskrivit att han är väldigt nervös inför förut. Men du får jättegärna mer nog beskriva lite grann om det är något fritt eller hur. Precis. Jag vill bara säga att jag är väldigt nervös. Det är hemskt jobbigt. Och... jag har jättemycket att berätta. Men prata lite högre bara. Jag har jättemycket att berätta, så jag. Men du känner att vi kommer sitta här hela dagen, så att jag väljer att vänta på åklagarens frågor och svar. Okej, varsågod åklagare. Mm. Ja, om vi tar det här från början. Jag har ju läst dina förhör, Stefan. Mm. Rätten har inte hört vad du tidigare har sagt, så det kommer bli upprepningar med vad vi tidigare ställt för frågor. Men om vi börjar med, hur känner du Risto Milovic? Ja, från början vet jag inte. Det var väl från krogtiden. Men vi utvecklade en rätt bra relation, skulle jag vilja säga. Han är en bra vän. En bra vän. Och hur länge har ni känt varandra? Ja, det vet jag inte. 10 år minst. Och hur pass nära känner ni varandra? Jag har inte så många vänner, men jag skulle säga att han är en nära vän. Och
Mattias Färdig, är det en person du känner? Ja, jag vet vem Primecrime.se. Mm. Och är det någon person som du brukar ringa och prata med, träffa? Nej, inte så. Vi har träffats ute på krogen och vi spelar kort någon gång ihop. Och, ja, typ så. Nej, inte absolut ingen jag umgås med. Nej, men ni har varandras telefonnummer? Ja, vi hade... Det var väl något tillfälle rätt många år sedan som vi hade någon form av spelbolag som... Ja, vi var väl 7-8 personer som tippade hästar och stryktips och sådär. Och då... Ja, vid något tillfälle som var med i den här gruppen. Mm. Och hur är det med Andreas Eriksson? Är det någon person som du känner? Nej. Och hur är det med din kännedom om... Du har ju hört oss här prata om SkyEgg. Ja. Ja, har du haft någon SkyEgg? Nej. Från? Nej. Har du haft någon SkyEgg-ID? Nej. Känner du till SkyEgg-ID som slutar på IQ och OP som jag påstår tillhör dig? Nej. Har du sett någon annan i din närhet använda en SkyEgg? Nej, eller det kan jag inte svara på. För att enligt beskrivningar och bilder och sådär som jag har tagit del av utredningen så om jag har förstått så är det en vanlig telefon. Mm. Så att jag... Nej, ja, jag vet inte. Kanske någon i min närhet har haft det, kanske inte, men jag har inte... Inget jag har lagt märke till. Och vi har varit inne på det här med smeknamn, Stefan. Jag läste upp att Risto Milovic i förhör har sagt att han kallar dig för Stefan Grek. Är det någonting som du känner till? Att du kallas för grek eller greken? Nej, jag kan inte svara på för vad andra pratar om mig. Men det finns aldrig någon... Jag presenterar mig aldrig som grek. Jag har aldrig någon som ropar grek efter mig. Om de ser mig på stan eller någonting. Det är mitt vanliga. Jag har inga smeknamn sådär. Sen hur andra människor pratar om mig, det kan jag inte svara på. Nej, men du vet att andra kan benämna dig som grek. Ja, jag heter Karlsson. Ja. Stefan Karlsson finns säkert rätt många utav. Så att det kan mycket väl vara så. Mm. Jag har åberopat förhör med en kompis till dig just kring det. Att andra, eller att hon kallar dig för grek. Att det liksom är ett allmänt. Inte till mig. Jag kan ju fortfarande... Men du har hört av andra benämner dig som det. Ja, säkert. Mm. Och jag har förstått att du har fått låna en bil. En DNF 053. Ja, jag känner inte igen själva registreringsnumret, men jag har lånat en bil av Anneli. Ja, som är registrerad på Anneli. Stämmer. Ja, Johansson. Och har du lånat den bilen under perioden 2020-2021? Jag lånar den till och från hela tiden, så att det har jag säkert gjort. Jag kommer inte ihåg själva tidsperioden, men jag har haft den till och från. Och hur är det? Har du haft den liksom bara över någon timme eller har du kunnat haft den i dagar? Nej, aldrig över natten. Nej, det var över dagen. Ja, hon jobbade på... Ja, hon kunde inte ta sig till jobbet utan bil. Så, så att jag har aldrig haft den över natten. Och i brukaranalysen så finns det en resa i november 2019. Det är en bilresa till Podgorica. Och man flyger sen hem till Sverige. Vet du vilken resa jag pratar om? Ja. Mm. Vill du berätta själv varför du gör den resan? Ja, om vi ska gå tillbaka så under hösten 2018 så var jag utomlands i 2 månader drygt. Jag var i Tyskland, jag var i Holland, Belgien, Italien. Ja, Balkan, ner till mina släktingar i Grekland och vidare till Turkiet. Och jag hade en kontakt
som inte är från Eskilstuna, som hade gjort bilaffärer med folk från forna Jugoslavien. Och då sa han att det finns en det finns några killar som köper svenska bilar i Montenegro. Det fanns på flera olika orter. Och jag hade en bil, rätt exklusiv, som jag ville bli av med. Så att jag passade på att åka till den här personen som jag hade fått kontaktuppgifter till i Montenegro. Och vad är det för bil du ska sälja? En BMW X6. Mm. Och, är det samma bil som sen kommer att säljas till Risto Milovic? Nej. Nej. Det här är året innan. Ja, det här är året innan, ja. Mm. Och sen så träffade jag honom där nere och så diskuterade vi lite. Och då tyckte han att det var en alldeles för dyr bil, att jag ville ha alldeles för mycket betalt. Ja, på den nivån fick jag bilkontakten där nere. Och 2019 var att 2019 var ett rätt jobbigt år. Pappa gick bort. Jag vårdade honom i hemmet i 4 månader. Han ville inte in på sjukhus. Sen gick bort och mamma var psykiskt sjuk, så jag fick in henne på psykiatriska avdelningen. Jag är ensam barn. Och fick ta hand om allt det här. Mitt företag gick i konkurs, ett bra företag. Och jag förlorade ett stort mål på högsta instans mot en kommun på 10 miljoner. Så jag var barskrapad typ. Och efter jag hade gjort klart allting det här med mina föräldrar, så tänkte jag att jag skulle sätta igång någonstans. Och i det här läget så hörde jag av mig till den här killen i Sverige och frågade om det fanns intresse av bilar där nere. Och då fanns det ett par olika bilmodeller i vissa årsmodeller och sådär som var intressanta. Och man kunde få rätt bra betalt. Vilket gjorde att jag via min son köpte en bil. Den här golfen. Och skulle sälja den nere i Montenegro. Mm. Och i och med att jag hade varit borta rätt mycket inte varit så närvarande med mina barn, så passade jag på att fråga båda mina småbarn om de ville följa med. Det skulle bli en bilresa, vi skulle hitta på lite grejer på vägen. Så vi fick lite tid att umgås. Och då ville min minsta son ville följa med. Så vi bokade en resa och åkte ner. Nej, förlåt. Vi åkte ner med bilen. Och flög hem. Mm. Och vad hände då med bilen? Ni sålde ni den? Ja, det fanns bara flyg hem en gång i veckan. Så jag hade redan bokat flygbiljett. Vi kom iväg lite sent. Och sen så hände det rätt mycket på vägen. Vi stannade. Vi åkte till Düsseldorf och titta på fotboll. Och sen åkte vi ner. Vi var i Split en dag. Så det drog ut lite på tiden. Och jag blev lätt stressad. Så jag fick lite problem med bilen redan i Kroatien, att den blev varm. Så då och då fick jag stanna till och kyla ner den. Och när vi kom gränsen mellan Bosnien och Montenegro, så började den typ mer eller mindre koka. Vi stannade där rätt länge. Och jag hade en tjejkompis, en tjej som jag hade lärt känna i Sverige. Hon var här på besök hos sin syster under ett par år. Som bodde på Podgorica. Så det här var helg. Vilket gjorde att det inte fanns några verkstäder som var öppna.
Och jag ringde till henne och frågade om hon kunde hjälpa mig. Primecrime.se. Jag ringde till den här bilförsäljaren. Han svarade inte i telefon. Och då sa hon att hon kunde träffas. Ja, hon kände någon som ringde och sen så träffades vi på hans bilverkstad. Och ja, diskuterade vad det kunde vara för fel. Han sa att jag får ta tag i det i veckan, jag har inte tid nu. Så att jag lämnade bilen kvar med nycklar och gav alla papper. Jag hade fullmakt från min son att jag hade rätt att sälja bilen. Jag hade alla papper på bilen med mig ner. Jag lämnade dem till den här tjejen. Och sa att vi kanske kan hitta, jag åker hem. Vi kanske kan hitta en lösning på hur vi kan sälja bilen. Nu hade inte min fullmakt hjälpt att sälja, men det överlåtningspapperna var ju där för bilen i alla fall. Så jag lämnade bilen där. Och så oss till ett boende där vi sov. Och så kom hon och hämtade mig på morgonen. Körde oss till en flygplats. Så flög jag hem. Och du fick pengar? Nej, nej. Nej. Jag sålde inte bilen. Nej. Bilförsäljaren är inte ens träffat. Nej. Och bara så att alla är med. Det här är, det är ju KDV. Det är den här Volkswagen Plus. Golf Plus med registreringsnummer KDV101. Där man sen kommer att hitta en gömma i den här bilen. Det är den vi pratar om. Mm. Men du säger att det här, du åker ner, det är lite fotboll, det är trevligt, du åker med barnen. Mm. Jag ser att, när menar du att, hur länge var ni borta på den här bilresan? Tagit 3 dagar kanske, typ något sånt. Det framgår av sidan 273 att det finns liksom uppkopplingar i Danmark den 23 2019 och sen flyger du hem och är hemma den 25 november. Så att det är 2 dagar som man gör den här abrovinken med att köra ner och sen flyga hem. Ja. Det låter inte som en nyhetsresa så kort tid, det är det jag tänker. Jag sa ju redan innan att jag hade förklarat för min son också och för min före detta fru att jag skulle åka ner och sälja en bil om han ville följa med. Det handlade ju mer att vi skulle umgås. Mm. Och sen att jag har varit i Düsseldorf, det ser ni ju där. Mm. Att jag har varit och tittat på fotboll och att vi åkte till Split. Det finns säkert något uttag där också. Och hängde där. Har du fått någon info från Risto Milovic under den här resan? Nej. Ja, han visste att jag skulle till Montenegro, men jag har ingen kontakt med honom där. Så. Nej. Och körde du igenom hans hemort, Nikvik? Ja. Mm. Och vi kan gå till sidan 277 i brukaranalysen. Kan sida. 277. Där framgår att det sker en på kvällen den 5 december 2019. Förlåt, vilket datum? 5 december 2019. Så kommer det pengar från en Line Öhlin. Kan du först berätta vad din relation till Line Öhlin var? Det var en tjej som jag träffade. Mm. Och den här Line Öhlin gör en insättning på Risto Milovic fru, till Risto Milovic fru Susanna Milovic konto i Nordea den 6 december med texten från Stefan. Minns du den här överföringen och varför hon sätter in pengar från Stefan till Risto? Nej, jag minns inte just den insättningen, men jag var skyldig Risto pengar. Mm, jag är ekonomiskt massor med gånger. Ja, det är mycket pengar, 40 000. Vad var du skyldig för? Ja, men han hjälpte. Jag hade rätt mycket lån. Som sagt, jag hade en rätt dålig, satt i en rätt dålig situation. Jag var inte kreditvärdig. Jag lånade ut mycket pengar från folk. På ränta. Det var rätt dyrt, vilket gjorde att
Jag lånade pengar från Risto och betalade tillbaka dem så jag slapp räntorna. Mm. Och det var inte rena pengar hela tiden. Det var någon klocka jag fick som jag sålde. Jag skulle lämna tillbaka pengar för sen. Och hur gick konversationen då när du skulle betala tillbaka det här då till Risto? Vi träffades ju ofta. Så det kan jag inte ihåg. Men jag har ju både honom och henne inlagd, både honom och hans fru inlagda i min telefon. Alltså bank, som bankkontakter. Mm. Skicka pengar till dem båda. Och sen sa du det då till Lina att hon skulle göra det här då? Ja, precis. Mm. Du har ju sett den här chatten som är i anslutning, det är den 3 december. Och du skickar också kväll. Den 3 december så är det på SkyX och är en konversation. Det är RS, alltså Milovic, som skickar att, till vad jag påstår i ditt SkyX ID att hon kan skicka till Susanna Milovic, Nordea. Och på kvällen den 5 december så skickar du från din vanliga telefon Milovic namn, kontonummer och bank till kontakten Line. Mm. Mm. Minst om du har haft någon konversation innan på SkyX om det här? Jag har aldrig haft någon SkyX så jag har inte haft någon konversation där. Och det är en resa som sen sker också då 2019, den 10 december. Där vi kan se att du har en flygresa från Skavsta till Podgorica Montenegro. Det bokas den 8 december. Och man kommer fram, avresetiden från Skavsta är den 9 december 2019. Sen ser man att du gör kortköp i pengar helt enkelt. Som är då valutorna konvertibla, marka Bosnien och Herzegovina och kroatiska kuna. Och det görs 2 efter den 10 och 11 december. Varför åker du, stämmer det att du gör den här resan och åker till Montenegro? Ja, det stämmer. Mm. Och varför åker du till Montenegro? Nej, men under den här perioden, så jag fick ju ett samtal då från den här tjejen någon dag efter, eller 2 eller 5, eller jag vet inte vad. Hon sa att bilen var klar. Och jag bad henne ta kontakt med den här bilförsäljaren och se om de kunde göra en affär. Sen blev det lite samtal fram och tillbaka så han var inte alls beredd att betala de pengarna som jag ville ha. Det gjorde att jag åkte ner för att hämta bilen. Tanken var egentligen att jag skulle flyga dit. Lyckas sälja bilen på något sätt och flyga vidare till Grekland därifrån då för att jag ville hade lite så här efterspel efter min pappas bortgång då. Men jag var tvungen att ta tag. Och sen på vägen tillbaka, hur reser du då? Jag reser hem via. Du bilar hem med den här bilen. Och det låter som en omständig sak att du åker dit, bilen blir inte såld, sen ska du åka och hämta den. Vad tycker du jag skulle gjort då? Mm. Alltså, men var det något, vad var priset? Var det något oansenligt bra pris? Nej, det var 9000 euro som var sagt från början. Ja. Det var alltså för mig var det ändå rätt mycket pengar, det var ändå 20 000 över. Mer än 20, fast resan kostar ju lite grann. Mm. Men tanken var ju inte att det skulle gå till så här från början. Tanken var ju att jag skulle åka ner, sälja bilen och åka hem. Sen blev det ju som det blev. Mm. Och vi kommer till till januari. Tänkte att vi ska bryta där. Ja. Och för lunch. Och så återsamlas vi klockan 13:00.
Primecrime.se. Roligt, åklagande, varsågod. Vi var inne på den tionde, tror jag. Precis. Vi pratade, Stefan, om den här resan som du gjorde den 10 december 2019. Yes. Och där var ju... jag menar ju att det här tillhör brott A. Att man, att du då ska ha kört den här bilen och lämnat den. Och sen kommer tillbaka, hämtar den och sen så då utförs det här brottet. Jag tänkte höra med dig, när du åker hem och bilar hem, så åker du en lite annan väg än när du åkte på vägen dit. Stämmer det att du har varit i Haag, närheten av Haag, när du åker hem? Nej. Nej? Och förlåt att jag avbryter, men har du varit i Rijswijk? Vem avbryter? Jag. Ja, vad vill du säga? Vi behöver gå tillbaka en liten sväng. För att när jag förmedlade kontakten mellan den här tjejen och bilhandlaren dagen efter, när bilen var klar, eller två dagar efter när jag hade kommit hem, så vill bilhandlaren titta på bilen då, hur den såg ut, om han var intresserad av att köpa den eller inte. Och han, vi kom överens att han skulle ta med sig bilen därifrån. Bilhandlaren, vilket trodde att jag skulle, då trodde jag att jag skulle få igenom det här bilköpet då, på ett eller annat sätt. Och sen kom vi inte överens i alla fall i slutändan. Så när jag åker ner, när jag bestämde mig för att flyga ner, så åker jag då, eller bestämmer vi var vi ska träffas någonstans, och då ska vi träffas tillbaks hos den här verkstaden som var strax utanför Nixir. Och när vi kommer dit så har vi, så är det ett gäng olika personer där, varandra bilhandlaren och den här verkstadskillen och gäng till. Och vi pratade då om det fortfarande fanns någon chans. För min grej från början var att jag skulle flyga vidare därifrån ner till Grekland sen när jag var bilen såld, om jag lyckades få till en affär. Och så visade det sig att det fanns ett gäng personer där, bara han sa att du skulle få träffa en landsman. Och så fanns det en svensk där. Och sen så umgicks vi hela dagen tillsammans. Vi diskuterade hur det skulle gå till och vi kollade på lite fotboll. Vi hängde ihop hela kvällen. Hela det här gänget. Och sen 10 groggar senare så är vi överens om att den här svensken ska följa med mig till Sverige. Och jag kollar så att han har ett svenskt pass. Jag inte åker dit, för det var ju rätt mycket flyktingar och grejer som åkte runt i Europa då. Och vi beslutade oss, alltså eftersom vi pratade, vi var fotbollsintresserade båda två. Jag hade sagt att jag skulle titta på, det var ju både Europa League och Champions League de här dagarna när jag skulle åka hem. Så kom jag överens om att vi ska åka och titta på PSV Eindhoven i Eindhoven. Och bilhandlaren säger att han ska stå för halva mina bensinkostnader hem. Vilket gör att det underlättar för mig ekonomiskt. Plus att vi var två som kunde köra. Och framförallt så visste jag inte riktigt bilens kondition. Liksom. Bosnien är liksom inte Hollywood. Utan det är skog och ingenting. Så på den vägen var det. Så vi åkte tillsammans. Men har du, när du åker hem... Ja. Har du varit i Nederländerna och Haag då? Nej, i Eindhoven. Eller förlåt, inte i... Jo, det har du inte varit. I Eindhoven? Ja. Var det där jag kollade på fotboll? För det finns ju, och det är på sidan 279. Koppla in den här så du ser.
Ja, jag ser det här. Ja, ni kanske vill visa för de andra. Och där, jag ska bara göra så att rätten också ser. Där, anledningen till att jag frågar Stefan. Du har inte vidgått det här i förhör heller, men det finns ett korttransaktion här. Och den korttransaktionen ligger på en mack, Shell, som ligger i staden Rishvik. Ja, precis. Och det här är ju från ditt bankkort. Men där finns en radda olika andra köp. Så då undrar jag, har du varit i Rishvik? Nej, men under resan som vi åkte, och turades vi om att köra. Och när vi kom fram till Eindhoven så checkade vi in på ett hotell. Och vi skulle ju vara där, hänga där hela nästa dag, för matchen var ju på kvällen dagen efter. Så att vi checkade in på rummet, sov i samma rum. Och sen gick vi ner i baren, det var inte rätt, ja, det var massor med folk i alla fall. Men, och det väsentliga här är det enligt den här reserutten som har gjorts här, så har det varit i Tyskland. Sen ser det ut som en omväg, och jag ska säga att Rishvik i Haag, det ligger här ut mot kusten. Så det här var en snäll dragning av hur den här bilresan har gått till. Det ligger här ute. Jag förstår. Och sen för att göra resan. Men om jag ska, jag måste ju ta det i tids på vägen hur det gick till. Låt dem berätta då. Jo, men åklagaren avbröt honom när han avbröt. Han kanske missförstod. Så, varsågod Stefan. Så vi dricker några groggar i baren. Det här är alltså på kvällen när vi kommer fram. Han går och lägger sig. Jag träffar lite annat folk som jag umgås med. Vi går ut, vi sitter där rätt länge, går ut på kvällen och kommer hem tidigt på morgonen. Och jag går och lägger mig och sover. Och väcks av den här killen, vi kan kalla honom Peter, som då säger att nu är det dags att checka ut. Nu har jag sovit rätt länge, jag hade druckit rätt mycket. Och sen, om jag förstår det här rätt, så är det här kortköpet någonstans på morgonen där, då jag sov. Precis, klockan 09.15. Menar du att den här andra personen har gjort kortköpet? Jag vet inte, eftersom vi turades om att köra, och jag hade redan fått pengar för bensinpengarna hem. Liksom. Så hade han ju sitt, jag hade mitt kort låg i bilen, alltså i den här. Men menar du att han skulle ha tagit bilen och åkt till den här bensinstationen i Rishvik? Kan inte jag svara på. Nej. Minst om han var borta väldigt lång tid. Förlåt? Den förmiddagen, minst om han var borta och du undrade var han var. Alltså jag var, jag ska inte säga några fula ord, men jag var jätteonykter och jag sov. Han väckte mig när vi skulle checka ut. Och varför vill du inte liksom ange vem det är? Är det att du inte vet vem det är eller att du inte vill säga vem det var? Jag vill inte säga vem det var. Det var ingen person jag kände innan i alla fall. Mm. Och bara så att jag förstår det, kanske du har förklarat nu, men var befinner ni er när han försvinner och eventuellt då tar ditt kort? Nej, han gick och la sig tidigare. Men var någonstans befinner ni er geografiskt? I Eindhoven. I Eindhoven, säger du. Se om jag kan se det här på kartan. Det syns där. Här då. Okej. Och att det är eventuellt. Men då har jag förstått din förklaring där då.
Anledningen till att jag frågar är ju just för att, som du vet, så sägs det i de här Sky-chattarna en adress som är i Rishvik. Det är därför jag frågar kring primecrime.se. Rishvik. Den här bilen som ni åker med, den har ju en gömma. Har du känt till den här gömman i bilen? Nej. Det är din son, Kaspers bil, men som du har brukat, som jag förstår det. Ja, stämmer. Mm. Och menar du att den aldrig har, du har aldrig noterat att det finns en låsfunktion och en gömma där? Aldrig. Framme. Nej. Vad jag förstod så kunde man inte se den med blotta ögat. Eller förstå hur den skulle öppnas, eller vad det nu var, enligt filmen och enligt vad som står i förundersökningen. Men på sidan 503 så framgår i fuppen, så framgår ju den här gömman. Och bland annat då så är det på det sättet att den har elektronik kopplat till en låsfunktion. Och att det bland annat är när man drar i sidospegeln, eller i spegeln. När man drar det, att den här funktionen öppnas som vi såg på den här beskrivningen. Förlåt, herr ordförande. Den här beskrivningen var inte riktig. Det måste jag få invända emot. Absolut. Vi kan nyansera den beskrivningen och hur det fungerar. Kan ta den igen då? Vi kan läsa upp själva beskrivningen. Ja, men det behövs inte. Det som sades var att om man bara drar i spegeln. Nej, jag säger att bland annat så är det... Bara så att alla är med på det. Ja, ja. Jag säger bland annat att när man drar i spegeln. Jag vet inte om alla är med på det. Det är första gången ni ser det. Det får invända emot. Att vi inte ska förstå då, eller? Ja, men alltså om frågan är felaktigt ställd, om förutsättningen i frågan är felaktigt ställd, då måste jag ju som försvarare kunna invända mot den här uppförande. Har du någon annan uppfattning i den här frågan? Jag har en annan uppfattning, ja. Okej. Okay, att... Nej, men jag tyckte inte frågan var felställd. Det är min förutsättningen i frågan var fel. Ja, bland annat sa hon. Mm. Vi kan sitta med nyanser eller jäkla mord hur mycket som helst. Nu ska vi stavbryta hela tiden, så kommer jag för att det inte kommer gå att genomföra. Det är inte det handlar om. Jag bryter mig inte för att dumma mig. Jag gör det för att det ska vara säkert att det blir rätt. Det är därför Låt åklagaren sin fråga. Jag kan avbryta om jag tycker att det är något som jag inte förstår. Eller om Stefan inte förstår, då kan jag förstå att man måste avbryta möjligtvis. Yes. Men den, du menar att den har aldrig öppnat sig, den här låsfunktionen, och du har inte sett den här gömman? Nej. Vi kommer återkomma till den bilen, Stefan. Jag tänkte fråga dig kring sidan 288 i den här brukaranalysen. För där framgår att i din telefon som man tog i samband med gripandet av dig, så framgår att det är utan tidsstämplar i tid, men att du har gjort sökningar på den mobilen där, som lyder då, man har sökt på gräns Belgien Tyskland skanner, och också gräns Belgien Tyskland bollar och tysk gränskontroll. Mm. Och det här är av intresse för oss därför att precis det här, de här begreppen kring de här bollarna och skanner finns i en chatt på Skyek. Jag förstår. Mm. Varför har du gjort det, eller har du gjort den här sökningen i din mobil? Nej, det har jag inte gjort. Vem kan ha gjort det? Ja, men under de här resorna, båda två där jag hade min medresenär, så hade jag min telefon satt i en hållare som när jag hade vägbeskrivningar. Vart du skulle åka. Där satt min telefon. Sen, jag har inte gjort de sökningarna på bilen. Vi var två personer i bilen. Vilken sida var det här åklagaren på? Sidan 282. 82, okej. Så det är den personen i så fall. Men minns du om du har gett din kod till din mobil till den här personen? Så nej, jag behöver ingen kod. Den var ju öppen hela tiden eftersom den här kartan är öppen. Liksom. Mm. Och på samma sätt på sidan 283. Det är ett... Där så är det... sökningar i din mobil, det är Google Maps, där man har sökt på Faktorns gata, Knivsta.
och Faktorns gata. Och det är av intresse därför att det är en adress som kommer på Skyek. Mm. Man ska köra två stycken. Har du gjort sökningarna Faktorns gata? Nej. Men jag har jag har haft 4 månader och funderat och vänt och vridit på varenda fråga som jag har haft. Och när vi åkte hem från Belgien så ville han att vi skulle åka förbi Stockholm. Han skulle hämta en bunt pengar. När vi åkte så åkte vi till Stockholm. Jag förstår, ligger Knivsta i Stockholm någonstans. Mm. Jag har inte sagt. På sidan 284 så framgår uppgifter i Skyek kring att det blir frågor från Skyek Milovic om hur man mår och hur säger doktorn. Och det stämmer, vi har tagit in journaler att du var inne på sjukhus, på Mälarsjukhuset. Du skrivs in den 26 och sen skrivs ut den 28 januari, det stämmer. Ja, datumen har jag ingen koll på, men att jag låg på sjukhus vet jag. Mm. Och vi kommer tillbaka till KDV till bilen KDV 101 som var med på resan där. Och på sidan 286. Visar det här. Så i den här bilen så är det på det sättet att i Skyek så skickas det den 12 december de här 3 bilderna på en krockskadad bil. Vi bedömer att de här bilderna är KDV:n, att det är samma skador. Bedömningen har gjorts utifrån bilder som man sedan erhåller från ditt försäkringsbolag i samband med att man rapporterar skada. Har du någon förklaring till om det är så att det skickats bilder på din bil på Skyek i samband med en sån konversation? Nej. Och då har det skickat någonting från den som ni påstår är min telefon? Det är skickat från... det är Milovic som skickar 3 stycken bilder till annan och skickar de här 3 bilderna. Och vad var frågan? Och har du någon förklaring till varför din bil... Jag bedömer att det är din bil. Att Risto skulle skicka bilder på din bil till annan. Alltså Skyek Risto. Nej, det kan inte jag veta. Nej, det har jag inte. Och jag kan titta på sidan 291. Så på Sky så skickar användaren som jag påstår är Risto Milovic skickar ett mobilnummer. Känner du igen det här mobilnumret? Ja, jag känner inte igen det, men vi diskuterade med utredaren och kom fram till att det var mitt telefonnummer vid den tidpunkten. Mm. Vet du varför ditt mobilnummer kan ha skickats i ett Skyek-sammanhang? Nej. Känner du någon som använder Skyek? Nej. Och man omnämner också i Skyek en vit person. Bland annat då på sidan 292 så är det en vit person. Här står det 307, det är en 308 som ni har eller hade och brukade vid det här tillfället. Vilken sida är det på? 292. 292. Och det är med samma tema där du säger att du känner ingen som skulle skicka ditt mobilnummer eller skicka uppgifter om en liknande bil som du använder. Nej. Och under den här tidsperioden
som åtalet avser. Hur var det med din ekonomi då, Stefan? Den var dålig. Crimecrime.se. Hur finansierade du ditt dagliga liv? Ja, men jag jobbade till och från på lite olika ställen. Mm. Hade inte ett jättedyrt liv. Det vet jag inte. Ja, någon inkomst hade jag väl. Jag ska ta fram det här. Du har under 2020 till 2023 så har du lön och bidrag om cirka 1,2 miljoner. Det framgår också att det kommer in utöver lön så får du in ungefär 2,3 miljoner. Och att du får swish-insättningar om ungefär en knapp miljon. Ja. Hur kommer det sig att du får så mycket i swish under den här perioden? Jag har under den här perioden fått ett lån av min arbetsgivare på 500 000 drygt. Med revers. Helt korrekt. Inte till närstående någonting bolagsmässigt fullt korrekt. Min före detta fru skickade 350 000 till mig. Line som vi sa skickat dryga 200. Hon säger 400 men det är inte. En vän till mig som jag inte vill namnge som ni säkert ser har skickat 100 000. Och min son Kasper tog ett lån åt mig på 250 000. Mm. Det motsvarar dryga 1,4 miljoner. Då är det 900 kvar. Jag spelade rätt mycket, i alla fall de två första åren där, 20 och 21. Och jag hade ju ett par spelvinster. 50, 75, en på 99, en på 167. Här är det ju så här att sätter du in 500 kronor 20 gånger under en månad, 10 000. Och du vinner 5 000 två gånger. Så kommer de 10 000 tillbaka som swish från det här spelbolaget. Vilket gör att det blir 20 000 i omsättning i era räkningar. Men faktiskt är det pengar som går ut och pengar kommer in. Och alla vinster kommer ut i kontot som swish. Både från Svenska Spel, både från Bet365 och alla de här spelbolagen. Så att jag skulle nog säga att jag inte har en enda transaktion under de här åren som jag inte kan, bevisa eller förklara. Och jag är lite ledsen över att ni sa att ni skulle hålla ett förhör angående min ekonomi, men den kom aldrig överhuvudtaget. Så jag har inte fått en fråga om ekonomin överhuvudtaget, vilket jag förstod att... ni förstod nog att allting var korrekt. Mm. Sen har jag tagit lån via vänner för att jag inte är kreditvärdig. Men än en gång, jag har inte fått några insättningar från några kriminella personer eller från något som är konstigt. Mm. Och det stämmer att Kronofogden har haft en löneutmätning hos dig i juni 2020. Mm. Och du jobbade med lite olika saker under den här tiden. Och bara för kontroll här, din fru, det stämmer att hon är advokat. Ja. Och Frank Tihinen, är det en person som du känner? Ja, jag vet vem han är. Och hur kommer det sig att du vet vem han är? Ja, han är vän till en vän. Han är från Eskilstuna och han känner de flesta. Mm. Brukar du prata med honom och så? Nej, någon gång kanske. Jag hade lite kontakt, han var rätt dåligt skick. Jag träffade på honom någon gång när han höll på med, han drack mycket och sådär. Så jag hade väl några diskussioner någon gång. Ja, tack. Det var inga fler frågor.
försvarsadvokaten. Någon enstaka fråga bara, Stefan. Jag får se till om något jag missuppfattat är mer kontrollnatur bara. Vi kan ta de här pengarna som du berättade om först. Har du blivit delgiven någon brottsmisstanke avseende narkotikaförsäljning eller så under förhören? Alltså jag tänker på de här swishbetalningarna. Nej. Okej, och man har inte gått igenom så att säga transaktion för transaktion med dig under förhören och frågat dig om de olika transaktionerna? Ingen transaktion. Ingen transaktion. Så det här du berättar om, du hade någon 350 000 från före detta frun. Det var någon uppgörelse ni gjorde med något hus eller hur var det? Ja, det stämmer. Ja. Är det där saker som du har berättat om i alla fall i förhör eller? Nej. Inte det heller? Okej. Och sen så, det här lånet som du började med att berätta om, det fanns ett lån till Risto vad jag förstod på 40 000. Är det samma typ av situation som du här beskrev? Alltså är det på det sättet du så att säga levde genom att försöka låna så där det inte blev så mycket ränta? Eller hur har du det? Ja, precis så. Jag lånar för att täcka annat för att betala tillbaka. Jag har ju kämpat som ett djur sen 2019 för att göra rätt för mig till allt och alla. Mm, okej. Okay. Så det här Risto-lånet som vi pratade om i början av förhöret, det ska sättas i samband med de här andra sakerna som du räknade upp. Alltså du har lånat för att betala tillbaka. Precis. Okej, okay. Ja, men då, det är klart för mig i alla fall. Hoppas det är klart för alla. Det här med Eindhoven och så vidare, har du pratat något om det under förhör? Du säger här att du har varit och tittat på fotboll i Eindhoven och tittat på PSG då, eller? Ja, precis. Har det varit uppe i polisförhören? Ja, det kom upp en bild. Vad var det för bild? Det var en bild från en fotbollsmatch. Och jag... Ja, när de visade den bilden så kom jag på att jag hade varit där. Men jag kunde inte knyta an till vilken tid det var. Okay. Var det bara en bild på en fotbollsmatch så där allmänt eller var kom den där bilden ifrån? Nej, du ser klart att det är Eindhovens. Mm. Ja, jag kommer ihåg när jag såg den. Dum fråga kanske, men var hittade polisen bilden? I telefonen. Ja. Vems telefon då? I min telefon. Okay. Avslutningsvis bara, åklagaren frågade dig om du inte vill eller inte kan berätta vem den här personen är som åkte med dig. Mm. Vill du utveckla det någonting, inte vem personen är, men vill du säga någonting mer om hur tankarna har gått både nu och kanske tidigare om det där att berätta eller inte berätta om den här personen? Nej, jag ville inte berätta överhuvudtaget. Så hade jag tagit upp det här i utredningen från början så hade det förmodligen grävs vidare och jag skulle ju inte vilja att någon blir häktad eller misstänkt på grund av mina vittnesuppgifter eller mina förhör med tanke på min egen säkerhet och framförallt min familjs. Mm. Okej. Du har varit inne i något förhör, nu berättar jag det lite grann, med att du hade något du eventuellt ville berätta i polisförhör. Har du med det här att göra eller? Ja, precis. Jag var på väg en gång och lägga upp det. Men jag tänkte att jag skulle ta upp det med min advokat då, innan. Det var inte du, det var en annan. Mm. Jag hade en annan. Men sen så... Jag visste inte om jag skulle berätta eller inte och sen visade det sig längre fram att det kom in en Andreas i bilden som jag inte visste vem det var innan jag fick se någon bild på honom. Och tänkte, förlåt att jag bryter det där, bara så att rätten på vad du säger nu. Det kom in en Andreas i bilden. Är du nu tillbaka i förhörstadiet när du sitter häktad? Och ja, det precis. Det är du pratar om. Okay. Jag är säkert alla med på det. Och på vilket sätt kom en Andreas in i bilden? Ja, men de förhörsledarna berättade ju att det kom att det blev olika personer häktade vart efter. Och när den här Andreas dök upp på tal så tänkte jag att eftersom den här killen som var min medpassagerare presenterade sig med ett smeknamn som jag vet ju inte vad han heter egentligen. Så tänkte jag att det kanske var han då som
som var den här Andreas. Mm. Men när jag fick se bilderna sen så såg jag att det inte var han. Okej. Jag sammanfattar kort för att säga att polisen presenterar ett namn för dig under ett polisförhör och säger det är en annan person misstänkt i ärendet nu, bara så att du vet, han heter si och så. Var det så det gick till? Ja, precis. Och då tänkte du att det kanske kan vara den där personen som åkte med dig. Ja, okay. Men då var jag rätt glad att jag inte hade sagt någonting innan, kan jag säga. Mm. Okej, okay. Men sen har det gått upp för dig efterhand att det inte är den personen. Nej, precis. Nej. Då har jag förstått. Och jag har inga fler frågor till dig, Stefan. Övriga försvarare, några frågor? Nej, tack. Nej, tack. Jag hade kompletterande. Jag vill, som du sa själv nu, du har satt och läste och letade just efter den här personen i bilen. För det är korrekt att det hade du inte nämnt i förhör förut. Nej. Nej. Och du sa att det var för att du inte vill, för säkerhetsskäl. Personen? Ja. Precis. Men det är så här, på det sätt som du berättar nu så anger ju inte du heller vem det här skulle vara. Nej, men hade jag sagt det från första början. Så, alltså jag vet ju inte hur ni går till väga eller vad ni har för möjlighet. Ni kanske hade tittat på kameror från bilen in och ut från Sverige och hade sett att det var en person till och identifiera honom via det. Mm. Jag vet ju inte vad ni har tillgång till för ja, resurser till att ta fram material från färjetransporter och sånt. Nej, men som jag förstod så var det här en person som du tyckte var trevlig och ni skulle, och var därför han fick hänga med. Vad var det som gjorde att du blev rädd? Ja, visst, han var trevlig, men grejen är att framförallt så fick jag ju bensinkostnad betalt. Mm. Och även då så tog ju den här bilhandlaren kostnaden för reparationen av bilen där nere, så att jag behövde ju inte betala det. Nu vet jag inte, det kom aldrig fram hur mycket det skulle kosta att laga den här kylaren. Men han tog den kostnaden och jag fick 250 euro för det var typ hälften av kostnaden för att han skulle få följa med hem. Jag tjänade lite pengar plus att jag hade en trygghet med att ha med honom i bilen om det är så att det skulle hända någonting, eftersom bilen inte var i så bra skick. Eller det var i bra skick, men jag visste inte vilket skick bilen var i. Och sen har jag också frågor kring, för du gör ju en resa, jag menar att du har, det är då brott B som jag har på sidan 281 i förundersökningsmaterialet. Det är en resa med till, där jag påstår att du har varit i Antwerpen. Har du gjort resa till Tyskland och Antwerpen? Är det här samma resa eller någon annan resa? Det här är då den 13 januari. Tidigare var då resan som var den tidigare efter oss. Ja. Så där är brott B. Det är brott B, okej. Reste du där? Ja, det gjorde jag. Mm. Och varför gör du en ny resa? Under den här resan hem från Montenegro. Och i diskussionen med den här min medresenär så pratade vi om allt möjligt. Jag vill inte berätta vad han sysslar med. Och jag hade sedan tidigare varit lite kontakt med personer som sysslade med kredit och banklån. Man kunde få högre banklån än vad banken kunde erbjuda via att man kände vissa personer inom banken. Mot en högre kostnad. Och jag försökte med det här ett par gånger. Som en förmedlare av något slag. Men det fanns alltid för många mellanhänder. Vilket gjorde att det aldrig blev något. Fick aldrig till någonting. Vad är det, är det ett lån du ska få till? Nej. Utan det var alltså företag ville ha banklån. Och ditt företag ville ha? Nej. Företag överhuvudtaget. Mm. Och företag överhuvudtaget ville ha banklån och sen så gick de till banken och sa att man på dina siffror kan du få 500, säger vi till exempel. Och sen så fanns det då vissa som hade kontakter inom banken som kunde lösa så att man kunde få kanske 1 miljon i banklån fast det skulle kosta lite mera pengar. Och där förmedlar man den här tjänsten och så fick man lite procent av det här. Men det fanns alltid för många mellanhänder tills man kom till den här bankkillen. Vilket gjorde att
det blev alldeles för dyrt, så att det var ingen som nappade på det här. Och vi hade hört talas om att det fanns banker och kreditinstitut i Europa som sysslade med det här också, men det var, jag hade aldrig hört att det var någon som hade lyckats med det här. Och i den här resan hem från Montenegro så diskuterade vi det här, och då sa den här killen att jag har en kontakt som känner en person som är direkt in i den här bankvärlden i Europa. Du kan få lån från banker från Tyskland och från Spanien och allt möjligt. Så det blev ju jätteintressant, så vi satt mer eller mindre och pratade om det hela resan hem. Och jag fick tillgång till två, när vi väl var hemma sen, fick jag tillgång till två bra bolag som jag lämnade till den här så kallade Peter, som är min medresenär. Och han förmedlade dem vidare till den här europeiska bankkontakten och sa, de berättade då att det gick att få så här mycket lån. Så då blev det eld och lågor. Så vi beslutade för att träffas. Och där då att jag gjorde den här resan ner till Antwerpen, för han fanns nere i Antwerpen. Mm. Och du har ju fått frågan tidigare i förhör. Ja. Och jag har nog inte pagineringen här. Det ser ut som 710. Angående 13 januari 2020. Om jag läser reda på den sidanvisningen, så framgår att... stämmer det att du bodde på ett hotell där som heter Radisson Astrid Hotel i Antwerpen? Du gör en kort betalning där. Ja, vi bodde där. Ja. Mm. Då är det på sidan 715 så fick du... 716, där du får frågan kring det här. Mm. Om du har varit i Antwerpen och på det här hotellet. Mm. Och där mitt på sidan så du får frågan att det har visat sig att det görs ett köp med bankkort i Tyskland den 13 januari 2020 och att BankID har använts i Tyskland samma dag och att det görs en betalning med ditt bankkort på Astrid Hotel i Antwerpen också då, den 13 januari. Och så får du frågan, minns du den där resan och varför du befinner dig i så fall i Antwerpen, Belgien, i det här tillfället? Då svarar du, jag har inte varit där. Ja, precis. Och så förhörsledaren skriver, säger då, du har inte varit där. Nej, svarar du. Ja. Och så frågar förhörsledaren, har du lånat ut ditt bankkort till någon? Och du säger, Antwerp, alltså vad är Antwerpen ens för land? Och så säger man, Belgien. Och då svarar du, nej, jag kan inte svara, jag har inget att säga. Nej, bankkortet vet jag inte. Som sagt, jag betalar med telefon. Mm. Jag måste bara fråga, är det här första förhöret jag har eller längre fram? Det här är, vilket nummer? 12 september tror jag att det är. Ja, 12 september, det är första förhöret. Då är det så här också, att när jag då med min advokat, som inte är advokaten sitter bredvid mig idag. Jag blir inkastad. Ja, ni vet ju hur det går till när man blir häktad. Det kanske ni inte vet, men det var jävligt tufft. Jag ligger på en madrass, kommer ut och de säger det här och det här och det här. Och advokaten säger till mig, det spelar ingen roll, ordagrant. Det spelar ingen roll vad du säger i det första förhöret, säger han till mig. Självklart vill jag veta vad allting handlar om. Jag visste ju inte ens vad det här handlade om, utan det här kom ju fram då. Och jag förnekade att jag hade varit i Holland också. Mm. Men i senare förhör så har jag ju berättat hur det går till. Om du tittar i din förhör längre fram så står det ju att jag har varit hos den här bankkillen i Antwerpen. Mm. Precis, för du säger på sidan 717 att man frågar igen om det här Astrid Hotel i Antwerpen. Och då svarar du, jag har ingen aning. Jag åkte ju ner och hämtade sprit ganska många gånger.
Men vad, även om det inte spelar någon roll vad man säger? Nej, men alltså, bra fråga. Jag var chockad. Jag var mådde, jag grädd, jag sov inte en blund. Crimecrime.se liksom, i cellen. Eller, ja, nu var ju det här första dagen på kvällen, men det är klart man blir chockad. Liksom. Tänker på sina barn. Och, ja. Ytterligare? Nej, tack. Någonting? Ingenting? Inget från den här. Men det är slut. Tack så jättemycket. Så, du är för mig, Mattias, färdig. Och jag tänkte höra med dig, Mattias. Vill du säga någonting själv först innan du får fråga från åklagaren? Jag kan ta något snabbt. Varsågod. Ja, jag har aldrig ägt en Sky-telefon. Jag har aldrig använt en Sky-telefon. Jag hade en god vän under den tiden som jag mycket mycket med. Som jag vet använder en Sky-telefon. Även han har en koppling till klubben. Jag har mycket mycket med han. Vi är gemensamma vänner. Ja, jag är med det. Så kan jag ta, jag flyttade till Eskilstuna för ungefär 15 år sedan. Och jag så Stefan, han har säkert känt i 10 års tid. Eftersom både han och jag vistas mycket ute i krogmiljö, så det är ganska naturligt. Gällande Andreas har också säkert känt i 10 år. Och inte heller så konstigt eftersom jag är från Hedemora. Jag har min familj boende i Hedemora. Och jag hamnar ju då från Säter, men det är en mil emellan och det är 15 000 invånare vi pratar. Så det är inte heller speciellt konstigt att jag känner även han. Och även Andreas och Andreas och flera brukar oftast vara ner till oss på klubben och hälsa på. Och det var ju inte bara Andreas som kom då, utan de kom ju flera stycken också. Ganska ofta. Gällande Risto så kände jag även han. Men jag kände inte Risto under 2020. Han har lärt känna på senare tid. Utöver det så kommer jag inte svara på frågor om andra personer. Jag vill bara svara på mig själv. Så. Bara sen förstår, du känner inte Risto under 2020? Men ska jag lärde känna kanske runt sommaren 2021 skulle jag tro. Sommar 2021? Ja. Okej, bra. Så. Bra, då har vi fått en ingång där då. Åklagaren, fortsätt med frågor. Mm. Ja, men du berättar ju nu, Mattias, att du känner de andra personerna. Jag har respekt för att man inte vill prata om andra. Men varför kunde du inte lämna de här uppgifterna under förundersökningen? Ja, för första är jag väldigt obekväm att svara på massa frågor. Och jag använder mig rätt och var tyst. Mm. För du har ju använt den rätt. Jag trodde inte det skulle gå så långt att den skulle sitta en rättegång, kan jag säga. Nej. Nej, men för du har ju konsekvent svarat inga kommentarer under förhör. Från början, ja. Mm. Och men idag nu så säger du i alla fall att du känner till Andreas och också Risto och Stefan Karlsson. Vidgår du att du är medlem i Hells Angels? Ja, sen 15 år. Sen 15 år. Och hur stor är klubben liksom, i antal medlemmar? Det är många. Ja. Jag vill inte gå in på de många här. Men klubben består ju inte bara av medlemmar. Det är då prospekt, hängare, så är det White Group, supporters. Mm. Så det är en stor krets. Hur många skulle uppskattas av er som har tillgång till klubben? Ja, alltså det är över 20 personer. Mm. Och jag förstår att du vistas mycket på klubben. Jag bor cirka 200 meter från klubben. Så att jag är på klubben varje dag. Åtminstone en sväng. Om inte annars så går jag ut med hundra så går jag förbi klubben. Liksom. Det är 200 meter mellan. Ja. Och som din försvar var inne på, vi har ju sett liksom lite rörelsemönster. Du upplevs som en person som är hemma och så går du till klubben och tillbaka. Ja, jag rör mig ju med hapan och ställen också såklart. Ja. Men under den här perioden som vi pratar om, har du varit utomlands då? Ja, jag tror det. Mm, vad skulle det varit? Jag är osäker om det var just det, men jag var för mig att det var till Serbien då. Och vi var till Polen. Och då
Och du, men, jag vet inte om det är den här tiden, men jag brukar åka utomlands någon gång per år. Ja. Så om det skulle vara den här tiden så är det förmodligen någon gång har jag varit utomlands. Har du flugit då? Har det varit vinter så har jag oftast flugit. Mm. Har det varit sommar så har jag något tag. Mm. Men du säger att du kan eventuellt ha varit i Serbien och Polen. Så tänker jag. Ja, jag har. Mm. Och det här, vi har varit inne på det kring den här bilen som heter CXL 858. Den står ju, den har stått skriven den här tidpunkten 2020 på Bonnie Östberg. Är det någon du känner till? Jag känner till henne, ja. Mm. Hon är sambo, i alla fall bor på samma adress som Frank Tiinen. Är det någon som du känner? Ja, som sagt, jag vill inte svara på frågor om andra personer. Jag vet om Frank. Mm. Och har du kört den här bilen? Ja. Och som sagt, du har kontrollerat som förare av den här bilen vid fyra tillfällen. Har du lånat den här bilen frekvent? Nej. Jag och två stycken till köpte den ihop. Två stycken till som också har kopplingar till klubben. För jag vet inte exakt vad datumet. Det var inte jag som styrde upp den affär. Men det var ju meningen där var ju att vi skulle köpa den. Vi skulle ju bara ge till elak svar för att skulle vi sälja den för 55-60 någonting. Så det var ju egentligen meningen som en affär då. Och sen har det varit. Sen blev den kvar. Och sen de sista två åren så är det i stort sett bara jag som har brukat den. Före det så var det ju även de andra två tillfället. Mm. Och Bonnie då, som också är den som står formellt på den här bilen. Men jag förstår att det är ni som då äger den och brukar den. Gör ni det från... den registreras på Bonnie den 15 april 2020. Är det då som ni egentligen då har tillgång till den här bilen? Det kan stämma. Mm. Bonnie kommer också att swisha till dig 3000 kronor den 20 april 2020. Vet du vad de pengarna var för? Jag vill inte kommentera andra personer. Svara på frågan om andra personer. Mm. Men du säger att du har aldrig haft något Skyegg. Ja, det har jag. Nej. Det är inte du som står bakom Skyegg som jag påstår. Det är inte jag. Nej. Och du har inte begått något av de här brotten du åtalade för. För anledningen där till frågan om Swish Bonnie är ju för att det finns ett Skyegg-meddelande som finns på 320 i den här brukaranalysen. Och där framgår att det är från ett Skyegg-konto. Jag menar tyder på att det är Tiinen som brukar det Skyegget. Och det finns ett tilläggsprotokoll att det här knyts till Tiinen som inte har velat svara på några frågor i den här förundersökningen. Han har kallat till förhör men inte kommit. Men Tiinen skriver, swishar tre hemma strax. Och sen så skriver han den också den 18 sent på natten att fick du, vad fan var segt? Och så gick och la sig direkt, sugen på festa, men brukar inte gå så bra. Och sen mottar du swish om 3000 kronor den 20 april. Men du vill inte svara på vad, eller vet inte vad de här pengarna var för? Nej, jag kommer inte ihåg. Det är ju för jag har fått 1069 swishningar från 194 personer eller vad det var. Mm. Det här vi pratade om någonting för 4 år, så jag har ingen aning. Förmodligen har jag eller någon annan jag har suttit och spelat med lånat pengar. Mm. Eftersom vi spelar oftast på mitt konto så lånar vi ju pengar från olika håll liksom. Men bara så att jag hänger med. Du lånar pengar. Ja, eller den jag spelar kan låna pengar. Brukar du spela med Bonnie? Eller vem? Bonnie Östberg, det är hon som... Alltså, jag vill inte svara på frågan om andra. Men det jag menar, och jag menar inte just den där 3000, jag menar allmänt. Alltså, vi sitter ju och lånar, när pengarna tar slut så lånar vi ju pengar från olika håll. Liksom. Mm. Och jag säger inte just de där 3000, om det är, jag säger att det är... Ja.
Och Primeprime.se. Er klubblokal, kallas den för klubben? Ja, jag kan tänka mig att många andra som gör också. Och jag kan även passa på att fråga om en annan swish-insättning på sidan 324. Det finns en Sky X-chat den 17 juni 2020, att det ska skickas en tia, vilket jag menar är 10 000 från en person som går till Skajek ID, som jag påstår tillhör dig. Och då erhåller du en swish-insättning från en Therese Norberg Filmark den 27 juni om 10 000. Det är ganska mycket pengar, 10 000. Vill du säga någonting om det, vad det var för? Nej, jag vet inte vad det var för. Hörde inte jag svaret? Nej, jag vill inte svara på det. Nej. Jag har ingen aning om vad som har skrivits på Sky. Jag har tagit emot väldigt mycket swishningar från väldigt många personer. Mm. Och vi behöver inte gå in mer på de där swishen, men på sidan 325 i brukaranalysen så framgår en adress i Skyx-chattar. Jag menar är från Skyx ID som tillhör dig. Och där anges där, ja, kan du komma utanför mig, Västra Storgatan 13B. Och det ska vara skickat till Skyx Karlsson. Det stämmer att du bor ju på Västra Storgatan 13B. Det stämmer. Och som jag förstod på din inställning, är det någon annan, menar du att det är någon annan som kan ha bott hos dig som kan ha skrivit det här? Ja. Och hur länge skulle den här perioden, eller vem har du bott, eller det vill jag inte säga på, men vad menar du? Jag förstår att du hade en flickvän vid den här tidpunkten. Kan det stämma? Nej. Nej? Så du bodde själv? Ja. Mm, förutom den här då? Ja, alltså han bodde inte hos mig. Han fick bo hos mig vid två olika tillfällen. Och ena gången var kanske 5-6 dagar. Den andra var typ runt 3 veckor kanske. Så det är inte så att han liksom flyttade dit. Liksom. Och var det under samma period som det först var 5-6 dagar och sen 3 veckor? Alltså det var ju några månader emellan. Liksom. Men jag vet inte, jag kommer inte ihåg vilka datum det var. Nej, men vet du ungefär när i tid? Nej, va? Alltså det kan ha varit runt den här tiden. Det kan ha varit i juli 2020. Kan det vara 2021 också, jag vet inte. Mm. Och du säger att den här personen bor där inledningsvis 5-6 dagar och sen 3 veckor. Alltså 5-6 dagar var ju, ja precis. Det, för den här personen... Det är ju en tid emellan där också. Det är liksom haft problem hemma som har fått bo hos mig liksom. Mm. Och den här personen skriver ju, kan du komma utanför mig, vilket jag uppfattar som att det är utanför min bostad. Jag kan inte svara vad som skrivs på Sky, men det var inte så att han flyttade in hos dig. Nej. Utan det var tillfälligt. Det står ju inte jag kan komma hem till dig, det står ju jag kan du komma utanför mig. Mm. Det kan ju även vara där han är just då, anser jag. Och, står inte jag, kan du komma hem till mig? Vilket jag hade rimligtvis skrivit om det hade varit jag. Och du, det stämmer att du har motorcykelkörkort? Ja, motorcykelkort. Mm. Man har kollat just Västra Storgatan 13B, vilka som har kort för motorcykel. Det stämmer att det är ju en liten förening där, det är 12 lägenheter. Och det är bara av dem, det var 3 andra manliga personer som hade, det var 3 manliga som hade körkortsbehörighet för motorcykel. Känner du dem som de andra som har motorcykel körkort i föreningen? Jag vill inte svara på frågan om andra. Nej.
Är det någon av dem som har bott hemma hos dig tillfälligt? Alltså, den personen jag pratade om har ju inte varit skriven hos mig. Nej. Utan han har ju bara fått bott där. Liksom. Uppehållt sig där, eller vad man ska kalla det. Jag vet inte vad du vill. Han har tagit med sig en väska. Och... Jag kan ta det här med koden till din mobil. Som jag förstår, du vidgår ju att den här koden till din mobil är samma som koden som anges som kod till det här SkyEq-ID:et. Och det inleds med 666123. Och jag förstod på inställningen, kan vi berätta själv om det här lösenordet och... Alltså jag kan ju bara svara för varför jag har det på telefonen. Det är för att jag har, det är samma kod som jag har för det larmet i klubben. Och sen har vi sådana innerdörrar med kod, samma kod där. Mm. Att det är väldigt mycket folk som ska komma ihåg samma kod. Så det är ett enkelt sätt. Sen kan inte jag svara på varför den finns på Sky också. Men det kan ju vara någon som tänker ungefär likadant. Mm. Och jag tänkte... Ingen jättekomplicerad... kod 666123. Nej. Och under den här perioden 2020-2021 hade du något narkotikamissbruk? Nej. Och vi har gjort kontrollerat ekonomin och du hade ingen inkomst, det stämmer. Nej. Har du fått inkomst någon annanstans ifrån? Ja, alltså det det som jag gjorde, alltså, som ni har sett så har jag ju spelat väldigt mycket. Och jag har ju även spelat på annat. Och, framförallt då på poker. Och där har jag ju till skillnad från nätspel så har jag ju vunnit pengar. Jag vet inte exakta siffror på det, men det är i alla fall över 1 miljon på den här tiden som jag har vunnit på det. Så. Utöver det så har jag väl jobbat lite svart. Har gjort. Sen har det blivit en hel del affärer. På ett av dem har jag köpt och sålt några bilar och... Mm. Själv och ihop med andra. Och hur mycket skulle du säga att ditt spel, du har spelat mycket? Det som har spelat hos där är det som spelar sport, det är ju får du, alltså det är kanske hälften av det som jag har spelat. Som jag har spelat ihop med andra också, så är det ju fler som delar på det som har spelat. Mm. Det som också kommer in på mitt konto som spelar sport. Och det är ju större delen av alla med swishning. Jag ser, jag har ju gått till spel. Det har inte gått för det har inte kommit pengar som har plockats ut eller sådär, utan det har ju liksom kommit till kontot som har gått in på spel, så det är ju ingenting som visar någon narkotikatransaktion eller vet du, affärer liksom. Mm. Och då är det ju de flesta av dem, eller i alla fall minst under hälften av det, så är det ju andra som varit med och delat på eftersom det blir fler att spela liksom. Ja. Men du säger att du har inte någon missbruk, du har heller inte idag heller något missbruk. Någon... Nej, jag sitter ju högt. Det ingår ju inte i det här åtalet. Det är begränsat med hänsyn till det här åtalet. Men man påträffade ju lite narkotika i samband med husrannsakan hemma hos dig. Mm. Det var 1 gram amfetamin och 3 gram kokain som påträffades i din bostad. Mm. Hur kommer det sig att du hade narkotika? Jag kan inte riktigt svara på det här, men alltså, det var en tallrik med amfetamin som jag vet en stod där. Så var det någon påse i någon sko eller någonting. Mm. Jag har ingen aning. Jag har ofta folk som är hemma hos mig. Och sen ska du tänka på klubben där, sen är det hemma hos mig och sen är det stan. Så det är ofta liksom, vi vet med mellanlandar hos mig och sen går ner på stan. Och då är det folk som kanske har tagit någonting och lämnar kol. Ja. Men brukar du tillåta att de lämnar det sådär öppet hemma? Det kan väl, ja. Mm. Alltså det lämna hemma, det vi pratar om 1 gram. Vi pratar inte om att alltså, det är inte tillåtet att lämna oss något större. Och jag... och den mobilen som man tar i samband med husrannsakan hos dig.
Sen, det stämmer att det framgår att du har den ungefär under perioden mars 2020 nu till då att du grips 2023. Stämmer. Och det är din mobil som du har brukat. Det är min mobil. Primecrime.se. Och för vi var inne på det där med resor, Mattias, jag frågade dig kring resor. Och den mobilen har inga bank-ID eller positioner i något annat land. Det vill säga du har inte rest utomlands under den här perioden 2020 till april 2021. Jag kan se. Ja, man kan se det. Men jag kan väl ha att du har gjort under bank. Men utan att du har gjort det, utan att den ger några geografiska positioner. Ja, så kan det vara att du har haft den avstängd eller att den inte har kopplat upp mot ett nät. Alltså jag vet inte om jag har varit utomlands eller inte. Jag sa att det kan ha varit. Ja. Det kan också av förundersökningsprotokollet, det som du läste. Ja, men det ska vara mobiltömningen påfärdig. Har de inte gått igenom sakernas den som jag känner till i alla fall. Vi fick på framsidan. Ett påstående som ifrågasätts. Bara så att jag... Vi vill gärna bara veta vad det framgår. Ja. Förstår. Tänker vi. Behöver åklagaren en paus och titta på det eller tar vi ett kompletterande fråga kring det? Vi kan meddela det efter pausen. Jag har faktiskt inga fler frågor efter detta. Ja, vi får se om det kommer någon kompletterande fråga kring det. Ja, jag förstår att det var sakerna att jag inte varit utomlands. Var det så? Ja, men precis. Din det kan ju vara så att inte har inte varit utomlands. Nej, det kan ju vara så att jag inte var utomlands heller. Under den här perioden. Men uppgiften är inte kontrollerad. Ingenting som domstolen letar upp och känner till och den ifrågasatt. Så att vill man liksom hävda den uppgiften i förhör så att det blir otydligt så underlag på att det är på det sättet. Det är helt okej. Yep. Försvarsadvokaten har frågor, sin klient. Ja, tack. Ja, jag tänkte om... Du berättade att du vistas mycket på klubben. Varje dag i princip. Är det ofta själv eller är det tillsammans med andra? Det är oftast alltid någon där. Det är olika hela tiden, men det är oftast alltid någon där eller flera. Oftast flera, såklart. Och så berättade du om att det finns olika kategorier av tillhörighet till klubben. Nämnde fullvärdiga medlemmar, Red White Crew och så vidare. Ja. Finns det även en krets av personer som utöver det som vistas vid klubben i vissa tillfällen? Det är väl vänner till folk. Alla har ju olika vänner så det blir ju och sen plus supporters liksom och sånt. Som kan vistas på klubben i Eskilstuna. Hur mycket folk som kommer hälsa på. Finns det fler som heter Mattias i förnamn som har koppling till klubben? Gör. Finns det fler som heter Niklas som har koppling till klubben? Det gör det. Och du nämnde att ni brukar mellanlanda hemma hos dig då. Alltså när man har varit på klubben och festat då och sen går man vidare till dig och sen vidare ut på stan. Ja, det händer ibland. Jag brukar ju alltid stanna till och byta skor. Stanna till och ta någon. Och det är många personer då som till och med... Ja, det brukar vara de som ska med dig på krogen eller på stan. Ja. Så det är flera olika personer med koppling till klubben som har varit hemma hos dig? Ja, och vänner och så, andra vänner som inte har koppling till klubben. Sen tänkte jag på lite det här om spelandet. Du nämnde att du spelar själv och att du spelar med andra. Vill du bara beskriva lite hur det går till när du lånar pengar från andra till spel? Ja, men som man sitter och spelar så kommer det oftast ihop med andra. Sen när pengarna tar slut så då behöver man ju nya liksom på. Och då behöver man ju in det på det kontot, på Swish liksom. Så då frågar man ju de nära om de har någon kan swisha eller om de vet någon annan som kan swisha. Och likväl han som spelar frågar ju från sitt håll, alltså man spelar med, frågar ju från sitt håll också om det är någon som kan swisha till mitt nummer. Så det är bara och sen det säger jag bara att det kommer in pengar. Och då är det ju liksom, om jag lånar av någon som fixar från annat håll, då har jag lånat av den personen. Och det är ju likadant, men alltså spelar, det är ju lite samma roll där. Alltså när man spelar ihop. Du har inte frågat folk som swishar till dig som du inte har frågat själv, utan som andra har frågat. Ja, precis. Om de kan swisha till dig helt enkelt. Precis. Ja, okej. Okay. Så det innebär också att du inte kanske behöver ha någon koppling till alla som har swishat till dig? Nej, absolut inte. Är det mycket så liksom i de kretsarna du umgås att man
man lånar pengar i väldigt olika strömmar. Ja, jag lånar väldigt mycket. Och sen berättade du lite om den här personen då, som jag i sakframställningen kallade för Y, som har använt det här kontot då, LP4. Och du nämnde att den här personen har koppling till klubben. Ja. Han hade bott hos dig. Jag vet inte vad man ska kalla det, bo, men jag har uppehållit sig hos dig. Har ni spelat tillsammans någonting? Ja, vi spelar väldigt mycket ihop. Mm. Och lägger till på det sättet du beskrev innan, att även Y då har frågat personer om de kan switcha till dig för att ni har spelat på ditt konto. Ja. Kan det vara fler som har använt LP4-kontot än Y? Det kan vara. Det kan det vara. Sen fick du lite frågor om det här med lösenordet till din mobiltelefon och att det är då samma till LP4-telefonen. Och där vill jag bara fråga dig, varför hade du samma lösenord till din egen telefon som ni hade till klubben? Ja, det är ju för att komma ihåg den. Att du bara ska behöva komma ihåg en gång. Liksom. Det är ganska, ganska förvirrande annars. Och det här 666, varför inleder man koden med det? Ja, det är ju nämning för klubben liksom. För Hells Angels då, ja. Och du nämnde att du hade köpt personbilen CXL tillsammans med två andra. Är den här Y då, alltså brukaren av LP4-kontot, är det en av de två? Det är en av de två. Det är han som dessutom styrde upp den affären och frågade om vi andra vill vara med. Okej, så det var Y som styrde upp affären då? Ja. Han frågade mig och en annan vän om vi ville vara med och köpa den ihop. Vi skulle få den för 30, den var värd 55-60. Då var det tänkt en bra förhör. Så det kan du alltså förklara varför man ser att LP4 har skrivit med en annan Sky-användare om vem som ska registreras på bilen? Ja, alltså jag kan inte svara vad som står i Sky, men jag kan ju... Ja, det kan ju... Kan vara så? Ja, det kan nog vara så. Det låter se ut så. Och sen fanns det ju i brukaranalysen vissa konversationer med den som påstås vara Andreas Eriksson. Och sen hade man hittat vissa WhatsApp-konversationer i din telefon med Andreas Eriksson. Och du kan inte svara på det som har skrivits i Sky, men när det gäller din och Andreas Erikssons konversation på WhatsApp, hur har det gått till, de här... Alltså, han har kommit ner från Säter och ni har träffats. Ja, som man sa inledningsvis att Andreas och med fler vill jag säga. Han har aldrig, jag kan inte komma ihåg någon gång Andreas har kommit ner själv, utan han har alltid varit några stycken som kommer ner och hälsar på oss på klubben. Och det är inte bara mig de hälsar på, de har kommit till klubben och hälsar på oss. Så det... Och sen någon av dem har väl ringt och sagt att de är på väg ner och sen har de skrivit med dem utanför. Så kan inte jag veta om det är någon som i den bilen som har suttit och skrivit med någon med hand på Sky. Den saken också. Mm. Men när du har träffat Andreas vid dessa tillfällen så är det alltså flera stycken som har träffat. Ja, det är alltså fler. Andreas har ju kommit ner med flera personer till och hälsat på. Det är inte hem till mig, de har ju kommit till klubben, alltså på till klubben, oss. Ja. Så det är fler de har hälsat på. Mm. Sen talades det lite om motorcykelkörkort. Har Y MC-körkort? Jag vill inte svara på frågan om andra. Nej. Men är det många andra på klubben som har MC-körkort? Det är väldigt vanligt att på en motorcykelklubb att man har motorcykelkort. Vi blir stoppade ganska ofta, så det är inte så konstigt. Men det finns ju även sådana som kör utan körkort, kan jag säga. Och sen har vi ju sett i Sky-chatten för LP4 att det nämns orten Torshälla flera gånger. Har du någon koppling till Torshälla? Ingen koppling alls till Torshälla. Jag kan inte ens komma ihåg när jag var där sist. Och sen var det lite meddelanden om, eller ett meddelande om bror. Och då nämnde jag att du har 6 biologiska bröder, stämmer det? Det stämmer.
Och sen fanns det ett vidarebefordrat meddelande från aliaset Herbert då på sida 326 i förundersökningsprotokollet. Vilken sida? 326. Ja. Och där nämns det, det är två olika meddelanden. Primecrime.se. Så nämns namnen Therese Norberg och Sandra Pettersson. I det nedre så nämns Hussein. Och jag vet att du inte vill svara på frågor om andra personer, men kan du bara säga om de här har koppling till klubben eller inte? De har en koppling till klubben. De har en koppling till klubben. Jag står då inte den här Sandra, utan han är Johan då, som de menar på. Okej, alltså Johan som är då sambo med sambo. Som är bor på samma adress som henne då helt enkelt, som Sandra. Mm. Han har en koppling till klubben. Så det innebär alltså att även andra personer som har koppling till klubben vet vilka dessa är. Ja, det har jag. Vi ska snart ta paus. Bara så att försvaren vet vad eller pausa. Om det var något ytterligare. Ja. Och du nämnde att du hade vunnit en del pengar när du spelat poker. Är det kontanter då som du... Det är oftast kontanter. Sen är det ju mycket som är på krita som har fått avbetalning och då har det kommit en del på Swish och sådär också. Okej. Okay. Mm, det var allt. Tack så mycket. Jag börjar försvara någon fråga. Nej, tack. Nej, tack. Åklagaren har kopplat till en fråga. Jag bara... Har den sista frågan innan vi... Jag bara frågar här. Mattias... Man tog ju i samband med husrannsakan så tar man ju en del föremål i beslag. Det är ett sammanlagt värde av 81 000 ungefär. Och det består av lyxkläder helt enkelt och skor och dojer. Mycket märkeskläder som Versace och Gucci och så vidare. Varför har du så mycket lyxprylar hemma? Alltså, först och främst, det här är ju en samling som är under 15 års tid, så det är ju ingenting som är, ja, och ja, det är mycket är ju presenter, alltså många, alla som jag känner vet att jag samlar mycket skor till exempel, så varje gång jag fyller år så får jag alltid skor, så när jag fyller 40 till exempel, då fick jag, jag vet inte, 10 eller par skor i alla fall. Även den här vinflaskan som var, den fick jag när jag fyllde 40, den här LV-väskan jag hade där, den fick jag när jag fyllde 30, så det var väldigt länge sedan. Sen var det två jackor, Perjamp-jackor och en Philip Plain-väst och en tjejväska Versace. Det är inte mina, utan jag ska hjälpa en kompis att sälja dem. Mm. Och det jag inte riktigt får ihop här är, du säger att du spelar, men du har heller inga inkomster under många år. Från 2017 till 2021 så finns det inga inkomster alls. Och ändå så får du ju som sagt väldigt mycket in på Swish, sammanlagt i 2,1 miljoner. Mm. Jag får inte ihop hur du har finansierat att både leva och spela på den här nivån. Nej, jag har faktiskt inte fått ihop riktigt heller, så jag skyller ganska mycket folkpengar. Men som jag sa så har jag ju vunnit väldigt mycket pengar också, fast vi bor på åker då. Mm. Och sen har jag gjort en hel del affärer som jag har gjort pengar på. Liksom. Det är... Och när du säger att du har vunnit, är det ut som man kan följa? Nej, utan det är ju privata spel. Liksom. Ja. Och svart, några svart klubbar och sådana privata sammanhållning. Liksom. Mm. Som du ser så spelar jag ju väldigt mycket, så det är inte så konstigt. Mm. Är det inga fler frågor, tack. Inga ytterligare från försvarare? Nej, tack. Bryter vi där? Så, och då övergår vi till förut med Andreas Eriksson. Och du, Andreas, ville säga någonting själv först, lite kort med dig. Ja, jag kan dra något. Varsågod. Ja, nej... Jag kan bara säga att jag känner Mattias Färde sedan tidigare. Jag känner ingen annan här som sitter här idag. Och vi har känt varandra sedan en längre tid tillbaks. Och Mattias har även varit anställd på min firma. Och hjälpt mig med vissa jobb och så. Jag har en kompis ifrån Säter som... Jag har känt sedan jag var liten,
och han tog med mig till Helsingdus klubblokal en gång, och det kanske var 7 år sedan någonting, och då träffade jag Mattias där, och sen dess har vi haft lite kontakt med varandra liksom. Ja, som jag sagt tidigare, jag är väl den enda som har sagt det, och jag har varit brukare av de här Sky-telefonerna, båda utav dem. Noterat att jag det där sista, vad sa de, telefonerna? Jag har varit brukare av båda de här Sky-telefonerna som åklagaren påstår, men jag har inte varit den enda brukaren utav de här Sky-telefonerna. Och det har jag varit, det har jag varit öppen med ända sedan dag ett i förhör också. Jag tänker att åklagaren kan väl ställa frågor. Det gör vi så. Varsågod, åklagaren. Mm. Ja, det är inte så jag uppfattat dig, ska jag säga, Andreas, i förhör. Att du har tagit på dig att du har de här Sky-ID:erna. Okej. Okay. Jag får ta fram förhör med dig i den delen. Utan jag uppfattat att du vid några enstaka tillfällen har använt en Sky-ID-telefon, men ja, inte de här Sky-ID:erna. Nej, det tycker jag inte att jag har sagt. Jag har sagt att jag har brukat en Sky-telefon vid olika tillfällen. Mm. Och sen om det har varit båda under en period eller om det har varit en, det tycker jag inte att det har varit så tydligt. Kan börja med att titta på det då. Mm. Nu kan vi börja med förhör som har hållit med dig. Nu ska vi se. Vi har det på sidan 909. Och det är förhör den 8 november 2023. Vi har hållit med din advokat, Anders Eriksson, var närvarande. Mm. Och då har vi på sidan 910, så får du frågan om Sky-ID. Och där får vi frågan, vad är det för kunskap? Då säger du att du har nej, men jag har läst mycket om EncroChat och Sky och sånt. Då får du frågan, har du använt dig av en sån telefon som man kan? Då säger du nej, aldrig. Mm. Och så får du frågan, har du haft något konto på Sky-ID? Och du svarar nej. Känner du någon som kan ha använt sig av en sån här tjänst, Sky-ID? Och då säger du, ja, kan hända. Mm. Jag tror det tillkommer i förhör senare att jag har använt den. Mm. Jag kan fortsätta titta, men jag, som sagt, jag uppfattar att du har sagt att du har använt en Sky-ID-telefon vid något enstaka tillfälle. Inte att du på något sätt har tagit på dig de här identiteterna. Okej. Okay. Ja, det visste jag inte. Vi får titta på nästa förhör. Jag är ganska säker på att jag sa att jag hade använt just de här Sky-telefonerna. Jag är på sidan 916, åklagaren. Mm. 916. Det pratas om Sky-telefonen. Ja, ja. Där får vi frågan. Har du använt en Sky-telefon, Andreas? Ja, jag har använt en Sky-telefon. Men jag kommer inte ihåg att jag skrivit upp någonting utav det du har läst upp. Och förslagaren frågar, vad är det för Sky-telefon du har använt och varför? Jag har lånat den Sky-telefonen ett par tillfällen.
Och det är att det är något år sedan. Och så får vi frågan, hur länge lånar du Sky-telefonen? Ett par tillfällen, typ 2 gånger får vi frågan. 3 kanske. Kan inte få lite prime, frågor om hur mycket? Prime.se. Ja. Ja. Jag hittar ingenting om de här Sky-ID:erna. Vänta. Det där säger du inte heller någonting. Och han vill konfrontera mot dessa uppgifter under förundersökningen. Och han men du menar alltså nej, nu men att... Då har jag inte varit tydlig nog, men jag har använt den mer, betydligt många mer än 2 gånger. Mm. Kan, jag säga. Kan du berätta nu idag då, hur många gånger har du använt SkyEc? Ja, det är svårt att säga, alltså, jag vet inte, men det är ett antal tillfällen. Liksom. Och när i tid var det? Mm, ja, det måste väl vara under den här tiden ungefär. Mm. Är det runt 2020? Ja. Mm. Och... Minns du om det var just om du brukade den här i november och sen också i under mars 2021? Nej, det kommer jag inte ihåg. Mm. Och vad säger du om hur mycket du har använt en Sky? Ja, så mycket är det inte, men det är under ett par tillfällen. Liksom. Vad sa du, under? Under ett par tillfällen. Och vad är ett par tillfällen för dig? Jag vet inte. Alltså, det är så länge sedan också, jag kommer inte riktigt ihåg, men det är fler än 3 i alla fall. Är det fler än 10? Ja, det kan det vara. Skulle du säga att det är fler än 20? Runt 20 kanske. Mm. Och kan du berätta hur det har gått till när du har använt? Vad är det för typ av telefon du har använt? Vem har du fått den ifrån? Ja, det är som sagt en vän till mig som har ägt den här telefonen. Jag har även betalat för en telefon som jag hade sönder. Och det betalade jag till han 20 000 kronor. Den telefonen gick sönder när den var i mina händer liksom. Och vad var det för telefon? Var det en Sky-telefon? Ja. Men så att det är en person som du känner. Mm. Och varför lånar du en Sky-telefon ett 20-tal tillfällen där då? Jag har ingenting med de här drogerna att göra. Jag har inte haft någon vetskap att jag har beställt droger. Jag har aldrig beställt några droger från den här telefonen. Men jag kan säga att ja, till en viss del jag har hållit på med annan brottslighet. Mm. Och... Är det korrekt uppfattat att du förnekar samtliga av de gärningarna som du åtalade för? Ja. Mm. Har du haft några konversationer kring de åtalade gärningarna som sträcker sig från... De sträcker sig ju mellan maj 2020 till mars 2021. Ja, nej. Mm. Har du aldrig använt den här... när du har använt den här Sky-telefonen för narkotika... Att jag har aldrig använt den för narkotika. Mm. Och varför kunde du inte säga det här till polisen under förundersökningen? För jag visste inte vilka ni hade gripit och jag tänkte i alla fall att den här telefonen kommer kopplas till min vän. Liksom. Det är bara konstigt att ni inte har lyckats gjort det. Jag tycker det förekommer liksom... Hur mycket som helst i den här utredningen att jag inte är den enda användaren. Och hade det varit så att ni hade gripit han, då hade jag inte kunnat lämna de uppgifterna jag är idag. Nej. Men hur menar du att vi skulle kunna gripa någon bara utifrån att du hade sagt att jag har använt mig av de här Sky-ID:erna i vissa tillfällen? Det har inte handlat om narkotika. Nej. Och du säger ju att du har ändrat dina uppgifter och det ser vi ju på sidan 916.
Att du säger att du har använt den 2-3 gånger en Sky-telefon vid något tillfälle. Ja, men jag var ganska pressad under det där förhöret också och polisen var på. Det var lite susigt i huvudet liksom, och de ställde mycket frågor, så jag kan svara på saker som jag inte riktigt menar också. Mm. Det kan jag absolut ha gjort. Men du har ju suttit frihetsberövad ett tag. Mm. Du har inte känt att det här var viktiga uppgifter att lämna? Nej, jag kommer inte ihåg så mycket vad jag sa ifrån de första förhörarna heller. Jag trodde att jag hade sagt det. Jag var helt säker på att jag hade sagt det i första förhör. Jag tycker det är lite konstigt. Mm. Men det här ärendet har varit ute. Annars skulle jag aldrig ha sagt det till dig idag, att jag har sagt det. Jag har ju trott under hela tiden att jag har sagt att jag har använt de här telefonerna. Ja. Det här ärendet har varit ute under delgivning. Mm. En ganska lång period och successiv delgivning, att man fått delar av materialet. Mm. Har du inte tagit del av det? Jo, jag har läst lite. Men jag mest tror jag läst i den här brukaranalysen. Liksom. Jag vet inte. Det var väldigt mycket material. Mm. Jag sitter också i dubbelbeläggning tillsammans med en annan på häktet. Och det gör att begränsningen till att läsa förundersökning och sånt, bara så att ni är medvetna om det, att den blir väldigt begränsad. Mm. Jag får ju till exempel inte ha min förundersökning på rummet och jag måste gå ut och läsa. Mm. Och vill du säga någonting om vem den här vännen är då, som du har lånat Skyhack-mobil av? Det är en nära vän till mig. Ja, eller är det någon som du kan uppge med namn? Nej, inte vid namn. Nej. Och när du har använt den då, du säger att du har använt den till andra saker som också kan vara brottsliga i sig. Mm. Vem är det du har kommunicerat med då? Mm, det är en annan motpart som jag inte vill nämna vid namn. Nej. Du säger att det är en annan motpart? Ja, i vart fall som jag har haft kontakt med. Jag vet att min kompis har i sig haft kontakt med någon också. Mm. Och du säger att du tar på dig att det är du som har använt de här två Skyhack-ID:erna. Det är då den här 8TT197. Och också ett konto-ID som är då som slutar på BQ, som jag sagt. Mm. Vid ett par tillfällen. Mm. Vi har ju varit inne här på att man först tar och brukar den här 97an. Mm. Och att det sedan övergår till BQ. Mm. Kan du bekräfta att det är samma Sky? Alltså att det är en och samma konto som fortsätter helt enkelt. Mm. Du säger att du har, nej, men de säger att du brukat de här kontona, användare. Att det är samma användare. Det är en annan sak än att det är samma konto som övergår. Mm. Det är väl två olika konton? Ja, det är två olika konton. Ja. Men jag menar samma användare, menar jag. Det är du som har använt båda dem. Ja. Mm. Är det någon annan som har tillgång till exakt de här? Ja, som jag vet i vart fall en. Mm. Och sen om han har lånat ut den i sin tur, det har jag ingen aning om. Och vem är det som har haft tillgång då till Sky? Det är en nära vän till mig. Mm. Och hur har det gått till när du har behövt använda den här Sky-chatten? Den har legat på ett ställe, har den gjort. Och när man har behövt använda den så har den har legat hos en gemensam kompis helt enkelt. Och när vi har behövt använda den så har vi gått dit och skrivit på den liksom. Mm. Och beträffande båda de här Sky-ID:erna så är det ju så att beträffande att det bara finns en, vi har bara tillgång till kommunikation till en annan Sky-användare och det är Sky-ID som tillhör Färdig, påstår jag. Mm. Är det med Färdig du har haft den här konversationen? Absolut inte. Jag har varit chockad själv när jag kom på förhör och såg en bild på han. Det var därför jag svarade ganska fort också, att jag kände han. För att jag vet att han inte har
har brukat den där telefonen. Mm. Hur vet du det? För att jag har skrivit till en annan person. Hur menar du? Jag har skrivit till en annan motpart. Du vet vem du har skrivit motpart. Till? Ja, mm. Det vet jag. Och... Men det stämmer också att du är kompis Prime med Prime Atlas Prime. Mm. Ja. Brukar du hänga på klubben ibland? Ja. Mm. Som jag sa tidigare, jag var på fest en gång i Säter och det kanske var 7 år sedan eller någonting. Och han sa till mig senare på kvällen att ja, men jag tänkte dra ner till klubben i Eskilstuna. Liksom. Vill du följa med? Och då träffade jag Färd igen. Vi hade inte träffats på några år. Liksom. Och sen dess har vi haft lite kontakt. Det var kanske 7-8 år sedan eller någonting. Mm. Vi har även gjort lite svart jobb ihop och spelat mycket tillsammans. Mm. På nätkasinon och det. Och vi ska på samma sätt så att du får gå igenom och se vilka meddelanden du... vi har ju gått igenom och polis har ju gått igenom alla de här chattarna och brukaranalysen. Mm. Med dig. Är det någon chatt som du har skrivit? Ja, det är ganska många chattar jag skriver. Ja, för det är ju också nya uppgifter. Eller har du sagt det till polismyndigheten? Ja, det har jag. Att du har skrivit chattarna ja. Mm. På Skyek? Ja, att jag skriver vissa chattar. Mm. Ska vi se... Han frågade mig, polisen också, har du skrivit det här om den här Colombia-resan? Ja, det måste jag ha gjort, sa jag. Mm, ska ta fram det. Så att, om det inte finns med, då får ni faktiskt ta och spela upp den ljudupptagningen ni hade med. För det har jag sagt, det vet jag, jag kommer ihåg det. Så det kanske är mer som inte har kommit med som jag har sagt då, eftersom att... Jag är ganska säker på att jag sa att jag hade brukat de här kontorna också redan från början. Mm, jag behöver faktiskt en paus för mig i det här helt nya uppgifter. Jag måste du kan peka det. Ut om du vill. Ja. På sidan 900. Vi stänger av förhöret i alla fall. Mm. Kör. Ja. Om vi tar det då. Socken. Du skriver, det finns ett Skyek-meddelande. Vi har på sidan 376 i brukaranalysen. Och där framgår att Skyek-ID, bra 97, skriver att man kommer imorgon och man kommer runt 9-tiden, är framme runt 11.30. Och sen tidigt på morgonen att man åker mot dig nu. Och sen positionerar du på öppen telefon- på Riksväg 56 utanför Västerås. Mm. Förlåt, vart läser åklagaren nu? Ja. 376. Ja, okay. I brukaranalysen. Mm. Och om man tittar då på UTC så att det blir korrekt på sidan 377 så är det 1 timme och 18 minuter efter meddelandet. Minst om du har skrivit de här meddelandena om att du ska åka mot någon och du ska vara framme vid 9. Och sen så har du inte skrivit. Nej. Det finns en konversation i din mobil där du har skrivit din öppna mobil och där så har du skrivit till Färdig som kontakt. Ja, men det har jag skrivit. Det har du skrivit. Mm. För den stämmer väldigt överens, väl överens. Det var det på, sa du. 377. Den stämmer väl överens med den tid som anges i den här. Men jag har varit så att jag har åkt med min kompis också. Vi har ju åkt väldigt många gånger till klubben tillsammans. Ja. Det var han som tog med mig dit från första början också. Mm, att det var din kompis då som skrev på Skyek. Ja. Och det framgår på sidan 377 också. Att i juni 2020 så är det den 25 juni. Där Skyek använder en BQ som du då har tagit på dig. Så står det att men adressen är mitt i stan. Här Åkersvägen 6 är min stad. Mm. Det framgår också att du positionerar där samma dag på eftermiddagen och
att din mamma är folkbokförd på den adressen. Stämmer. Är det du som har skrivit det meddelandet? Nej, jag tror inte det. Jag vill bara säga också att eftersom att jag bor i lägenhet och brukar vi vara ganska mycket nere på min mammas gård på sommaren och grilla och liksom, vi hänger där mycket. Så att det kan lika gärna ha varit min kompis som har varit med mig där vid det här tillfället och skriver det här. Och varför skulle din kompis säga att här Åkersvägen 6 är min stad? För han är ju från Säter. Ja, men just här Åkersvägen 6, har han någon koppling dit? Ja, han är ju med mig där i sådana fall. Okay. Och vi har känt varandra sedan vi var små. Liksom. Han känner min familj också. Det är inget konstigt att vi skulle vara där nere på min mammas gård. Liksom. Mm. Det framgår på sidan 378 i brukaranalysen. Så är det ett meddelande om att man, den här Skyek BQ då, som du tar på dig, att du har använt, så står det att jag boxas. Det är korrekt att du också boxas. Jag har gjort det. Vet. Ja, är det du som har skrivit det meddelandet? Mm. Jag är inte säker, men jag tror det. Vilken sida var det på? 378. Och kan gå vidare till sidan 379 i den här brukaranalysen. Så framgår bilder. Det är EQ som då skriver till Mattias Färdig att man har skrivit till han nu. Ska jag gick färdig. Och där är det en bild på Johan Funkemo. Är det du som har skickat det här? Nej. Nej. Jag känner ingen Johan Funkemo, vill jag bara tillägga. Mm. Och är det så att du inte känner någon Johan Funkemo, eller är det att du inte vill kommentera det? Nej, alltså jag känner inte honom. Mm. Du har i förhör, när man frågade just det här kring boxningsmeddelandet som jag just ställde. Mm. Då ville du inte kommentera det och ville inte heller kommentera om du boxas. Okay. Nej, jag vet faktiskt inte. Varför du sa så då? Nej, jag förstår inte varför jag inte skulle kunna kommentera det. Nej. På sidan 379 fortfarande så är det exempel om att BQ-användaren då skriver att skulle behöva komma idag fan. Bruden väckte mig idag och sa att vi ska bort på lördag morgon. Fyller år idag. Så var någon överraskning som jag har inte vetat det tidigare. Mm. Är det du som har skrivit om meddelandena? Ja, men det är det. Mm. Och för du reste samma 1 oktober, förstår jag också att du reste till Mallorca. Ja, jag vet inte exakt datum, men jag kommer ihåg att jag reste till Mallorca. Du är född 1 oktober och du åkte den 3 oktober. Okej. Okay. Mm. Ja. Och du har skrivit det, och vem är det du skriver det till då? Mm. Ja, det... Alltså jag vill inte nämna någon vid namn så... Mm. Jag tänker att du säger att du har bara använt den här mobilen kanske 20 gånger. Mm. Det är många meddelande som inte finns med också som jag liksom, det kommer ett meddelande och sen är det liksom uppehåll i en månad, så att det är ju, jag vet inte riktigt vad som har skrivit varken före eller efter. Mm. Och på sidan 380
Så framme så skriver BQ-användaren om att rekonden går galet bra och som också snickerierna och att det poleras en bil. Mm. Är det du som har skrivit om? Nej, det har jag inte. Mm. Jag har aldrig polerat någon bil. Men jag vet att det kan vara så att min kompis jobbar ganska mycket där nere på rekonden. Men det stämmer att din bror har en rekond? Japp. Ja. Men... Och han har även jobbat med snickerier med mig också. Men du, precis, för du har ju också jobbat med snickerier. Ja, jag har haft ett snickeriföretag. Ja. Jag har väl inte jobbat så mycket själv. Men du har väl också jobbat på din styrfars företag, Thomas Weigård Eriksson. Du har fått betalt lön därifrån. Okej. Okay. Ja, han har en firma. Det måste ha varit ett väldigt kort tillfälle i sådana fall. Mm. Och sen har vi också då på samma sida 380 där det diskuteras om ett lån. BQ som säger då att man har tagit ett lån på 300 lax åt dig och det blev beviljat. Man väntar. Så skickar man en bilaga på sidan 381 till samma person. Och där framgår din mailadress hagbard1994@live.se. Mm. Men det är inte min telefon. Men är det du som har skickat det? Skickat via Sky menar du? Ja, precis. Nej, det är det inte. Du har inte skickat det här? Du kommer ju sen att få ett lån, eller hur? Och det är ett lån som är på 200 000. Mm. Vem skulle ha skickat det här? Att jag har tagit ett lån med din e-mailadress? Så jag vet inte om det var det här. Jag har tagit flera lån. Jag vet inte om det var just det här. Men jag lånade ut pengar till G. Till? Till G. Förlåt, till en person? G, han framkom i den här utredningen också i vissa meddelanden. Till en person som du benämner G. Mm. Mm, är det, vill du säga vem G är? Nej, jag kan nog inte nämna honom vid namn, men han är bokstavligen från Gävle och han är bosatt i Säter. Mm. Du lånade pengar till... Du har lånat pengar tidigare, men de här pengarna då som är... Jag var även skyldig en massa pengar. Jag hade tidigare missbruk och jag hade tagit lite droger och sånt av han som jag hade missbrukat upp själv. Mm. Jag var skyldig av pengar, men han hade satt sig i skiten rejält i alla fall. Så att jag hjälpte han lite. Jag behövde ändå ta ett lån och betala av han. Just det. Och här är det ju en konversation som är den 4 december 2020. Och du får det här men du får ett lån utbetalat den 14 december 2020 på 199 000 kronor, 500. Mm. Mm. Men förstår jag dig rätt att du har inte skrivit de här Sky-meddelandena om att man har tagit ett lån? Nej, inte de här. Inte de här nedanför heller. Nej. Men någon uppger din e-mailadress. Har du fått mejl då? Bekräftelse från banken? Så det är ju inte min telefon, så det där är ju ett meddelande jag vidarebefordrat till någon. Mm. Och det är ju TG i sådana fall. För det var han som lånade pengarna. Och sen, jag läste det här nu också. Jag tycker också att det ser lite konstigt ut. Jag har tagit ett lån till dig, men jag vet inte. Alltså, han kanske inte ville nämna att han har lånat det utan någon som ska betala det vidare. Liksom, utan, ja, jag vet inte. Men man kan också se att du samma dag, den 4 december, använder ditt bank-ID för att identifiera dig upp mot Bank Norwegian. Mm. Har du gjort det den 4 december? När jag har tagit lånet, ja. Mm. Det har jag väl gjort.
Okej, så du har tagit lånet men du har inte skrivit på Sky. Exakt. Om det här lånet. Jag har ju lånat ut pengarna till G. Okej, så att du, är det eventuellt G då som har skrivit det här? Skrivit vad? Skrivit här att man har tagit ett lån. Ja, det är ju G som har skrivit. Förmodligen. Eller om det är den andra brukaren av Sky-telefonen. För jag har inte lånat ut några pengar till han, men jag har lånat ut pengar till G. Mm. Har G lösenord till den här Sky-telefonen? Lösenord? Ja, men de är lösenordsskyddade, de här mobilerna. Har han också tillgång till den här Sky-telefonen? Nej, det vet jag inte. Nej, för jag uppfattade att ni var två som du visste. Jag tyckte jag var ganska tydlig med det. Att jag, vad jag vet i vart fall så är det en till användare. Mm. Men nu säger du att det kanske är G som har skrivit det här ja, ändå. Ja, det låter ju som att det är G, för då var han jag lånade ut pengarna till. Det är ju väldigt rörigt med alla meddelanden och sånt. Jag förstår inte riktigt själv om jag ska vara ärlig, men jag har lånat ut pengar till G i alla fall. Ja, precis. Jag försöker verkligen hänga med här, Andreas. Du har lånat pengar den här dagen. I Sky så skickar någon din mail och en bekräftelse på det här lånet. Mm. I din öppna mobil så har du gjort bankidentifiering och så med knuten. Mm. Men det är någon annan, det är G som kan ha skrivit här. Eller den andra. Jag vet i alla fall, så har jag vidarebefordrat det här sms:et om att lånet gick igenom, har jag vidarebefordrat till G. Okej. Mm. För i den här konversationen, vi kan se det på sidan 382. Så mitt på sidan så pratar man lite om hur man faktiskt ska få ut de här pengarna. Mm. Då skriver, som jag uppfattar det färdig, ska jag ge det. Du kan ju gå in på banken och ta ut en del och sen swisha olika som plockar ut till ditt ska jag ge det. Mm. Och också då alltså skriver färdig ska jag ge det. Hur har det gått att få ut flusen? Alltså pengar. Kommer fint i helgen. Så du kan ju lägga flus på platsen då. Och då skriver ditt ska jag ge det. Yes, jag har 180 lax till dig. Det är inte jag som har skrivit det, så jag vet faktiskt inte. Nej. För sen, minns du hur du, vad du gör med de här pengarna då, som du får ut, de här 199 500 kronorna? Ja, jag förde över dem till en massa olika människor. Ja, precis. Och vad är anledningen till det? Mm, att de skulle plocka ut dem på bankomaten. Mm. För det är precis det man säger här i den här konversationen. Att man ska swisha till olika som plockar ut. Mm. Och det var så det gick till då. Mm. Fick du något tips om det? För det var inte du som skrev där i den här konversationen. Jag var bara tillsagd vad jag skulle göra med pengarna. Det var ju inte jag som skulle ha pengarna. Så att... Nej. Och vem är du blev tillsagd av hur du ska göra det här? Det var G. Mm. Och då hänger jag fortfarande inte med. För om det nu är G som skriver det här. Mm. Då är det alltså, är det G då som skriver att du kan ju gå in på banken och ta ut en del och sen swisha olika som plockar ut. Och vem skriver han det till i så fall? Jag har ju sagt att jag vet inte om det var den andra användaren av telefonen eller om G skriver det här. Det kan jag omöjligt veta. Jag lånade ut pengarna till G och sen vet jag inte vem som har skrivit det här. Nej. Jag visste inte vad pengarna skulle användas till heller. Mm. Och vad var det, och du sa att du var skyldig pengar för narkotika som du själv hade brukat. Ganska mycket, nästan 100 000. Mm. Och vidare på sidan 383 så är det en konversation. Det framgår att SkyID, BQ, alltså som du har tagit på dig att du brukar. Man frågar om
man ska komma, om man ska komma ner idag. Och sen att du, eller att BQ skriver att man åker om 30 minuter. Mm. Minns du om det är du som har skrivit den? Vart var det alltså? På sidan 383. Primecrime.se. Nej. Det har du inte skrivit? Nej. Om man tittar det tillsammans med den telefon som man beslagtog hos dig, så anges det ju då att man ska åka om 30 minuter. Och så tittar man på restid. Och då stämmer det överens, om du ska säga till rätten och även till dig såklart, Andreas, att vi anger ju UTC och UTC 1. Men det betyder alltså att, att telefonen är framme klockan 17:16 om man tar samma UTC. Men det här har jag skrivit till färdig här i WhatsApp. Vad sa du? Det här är i WhatsApp har jag skrivit till färdig. Mm. Mm. Du, nu är du inne på sidan 384, ja. Ja. För då är, det finns ju en konversation som också stämmer överens både med resmönstret och vad man säger i Sky. Med, sen skriver du i, på WhatsApp till Mattias. Har du inte den sidan? 384. Alltså, sitter han och följer brukaranalysen? Utskriv, du har inte. Mm. Jo, eller är du 384 läser du? Mm. Var den här från den privata telefonen? Ja, men precis. Från privata telefonen. Ja, det där meddelande är ju till färdig. Ja, det har du skickat, eller? Mm. Mm. Och där skriver ju du att du är där om en minut. Och tittar man på Sky-konversationen så är den personen också framme i samklang. Åkte du tillsammans med din andra Sky-användare? Så han har ingen körkort. Jag har kört han flera gånger till klubben. Liksom, och jag har ju... Ja, Jan har åkt dit också och träffat Färdig. Vi har haft trevligt där. Vi brukar spela tillsammans, köra lite biljard. Och... Så det kan mycket möjligt vara så. Att ni åkte ihop? Mm. Ja. Och varför skulle ni båda meddela att ni är framme? För att han ska ju inte träffa Färdig. Han ska ju träffa någon helt annan person. Mm. Det stämmer att din sambo 2021 heter Vilma. Eller heter kanske Vilma. Mm. Mm. Har du skrivit meddelande där om att någon hade hittat bilder på Vilma? Nej, jag har inte skrivit dem här. Det här fick jag reda på nu. Jag har inte vetat det här innan att det skulle ha tagits några bilder på henne när hon låg och sov. Mm. Och det är helt nytt för mig faktiskt. Och här blir det intressant, Andreas. För här i det meddelandet så står det ju så här. G är livrädd för mig, så han svarar inte. Men hans tjej kom och sa att hon hittat bilder på Vilma när hon sov. Mm. Okej, så G är den här personen som eventuellt kan ha skrivit något meddelande här. Mm. Och han har en tjej. Och det var tjejen som hittade bilder på Vilma då. Mm. Mm. Och det här med hunden då. Vilma har ju en hund. Har du skrivit det där att du ska ut med hunden? Nej, tror inte det. Jag tror inte. Nej, jag vet faktiskt inte. Det är så svårt att veta när det är ju bara ett meddelande. Liksom. Det är ingenting före eller efter. Mm. Inga svar, ingenting. På sidan 385. Nej, jag tror inte jag har skrivit det. Pratar du om hunden nu eller? Ja. Mm. Tror inte. Nej. På sidan 385 så är det en konversation, en Sky. Där BQ... Den skriver att swishade allt jag hade på kortet i alla fall. 5 lax. Det är den 15 januari. Sen ser vi att du gör en swishöverföring om 5 000 till Mattias Färdig samma dag på kvällen. Mm. Jag minns om du har skrivit det. Nej, jag minns inte. Alltså, det är jättelänge sedan, men ja, jag kan ha skrivit det. Jag kan ha skrivit det. Mm. Och jag kan hoppa lite här, ska vi se. På sidan 386, Andreas, så är det Sky-meddelande.
där det anges din adress där du är folkbokförd, Vasagatan 6. Mm. Står mitt namn på dörren. Mm. Har du skrivit det? Nej, jag tror inte det. Nej, det har jag inte gjort. Jag har inga klistermärken. Nej, det har jag inte skrivit. Och den här personen som hade tillgång till Sky-telefonen, har han bott med dig på Vasagatan 6 i Säter? Jag vill inte kommentera det. Den som skriver det här säger just att det står mitt namn på dörren. Mm. Har det stått något annat namn än ditt namn och Vilma i så fall? Ja, det har det gjort. Mm. Mm. Och jag var inne på det själv där. Det här Sky-meddelandet om nedanför att morsans killar öppnat ett företag och alla jobb som han fått in är tack vare mig. Det känns inte bra att slita så och få jobb för någon annan. Har du skrivit det? Ja, det tror jag jag skriver. Mm. Du kom sen att öppna en egen firma. Ja. Mm. Den här resan till Colombia som är på sidan 387. Att du ska åka till farsan, eller att man ska åka till farsan. Mm. Det hade du beskrivit. Mm. Och du var inne på det. Det är på sidan 388 så hittar man anteckningar om en Sky-telefon 20 000. Mm. Hemma hos dig. Ja. Är det du som har skrivit den anteckningen? Ja. Och vad var det handlade om? Du hade tagit sönder en Sky-telefon. Exakt. Eller min flickvän gjorde det faktiskt. Och blev du ersättningsskyldig då? Ja. Och är det någonting som du har berättat för polis? Mm. Nej, det tror jag inte. Nej. Varför berättar du inte det? Som jag sa tidigare, om det skulle ha varit så att ni hade gripit den andra användaren av telefonen så hade jag inte kunnat lämna de uppgifterna. Nej, men det är just det, att ta på sig att man har skrivit en anteckning i Sky-telefon 20 000. Mm. Det kommer vi ingenstans på. Det knyter ju inte hand till den här telefonen på något sätt. Nej. Nej. Exakt. Nej, jag tänker just därför är det en helt ofarlig uppgift att lämna under förundersökningen. Ja, men som jag sa tidigare också, det när man precis har blivit häktad så där och hamnar under de förhållandena så är det inte lätt att komma ihåg allting liksom. Mm. Och du säger att du hade ett missbruk under den här tiden. Var det under hela 2020-21 eller? Ja, det var längre tillbaka också. Mm. Och hur finansierade du ditt missbruk? Jag har jobbat ända sedan jag var 15 år gammal. Liksom. Mm. Du har ju ingen lön egentligen. Under 2020 så har du en lön. Jag har jobbat väldigt mycket svart också. Ja. Och det var inte så att du har liksom jobbat, du säger du jobbar svart. Mm. Ja. Och du har ganska mycket swish in på ditt konto under den här perioden. Varför har du det? Spel. Jag har haft ett väldigt, väldigt mycket spelmissbruk. Mm. Och då har du både ett narkotikamissbruk och du har också ett spelmissbruk. Ja. Även om man jobbar svart. Hur kunde du få ihop ekonomin? Jag har tagit lite lån och sånt också. Ja. Min mamma har tagit några lån, min tjej har tagit några lån och jag har lånat lite av min pappa och sånt. Ganska mycket.
Och nej, du har inga fler frågor just nu. Charles-advokaten. Ja, tack. Den här personen som har bott primecrime.se på Vasagatan. Är det någon som är dömd för narkotikabrott? Oj. Ja, han är nog dömd för ganska mycket olika saker. Även narkotikabrott. Ja. Sen undrar jag också, jag sa ju häromdagen då under min sakframställan att Borlänge är någonting, den, en ort man åker till när man bor i Säter. Väldigt ofta. Är ju de flesta, kanske 90% av alla jobb jag har haft har varit i Borlänge. Ja, det var det som var min fråga. Brukar du vara i Borlänge? Ja. Ofta? Väldigt ofta. Flera gånger i veckan ibland? Eller? Ja, jag känner ju liksom ingen i Borlänge nästan, men jag har väldigt mycket jobb där. Ja. Är det så att man åker och handlar i Borlänge? Ja, Ica Maxi. Ja. Ja, det var de frågorna jag hade. Mm. Frågor från övriga försvaret. Nej, tack. Nej, tack. Har du en ytterligare fråga? Nej. Nej. Tack, vi där. Slut på föret. Och då är min fråga till Risto Milovic om du vill kommentera någonting kring åtalspunkten 4, tror jag att det är, gällande grovt penningtvättsbrott, åtalat sådant. Har du någon egen kommentar? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Åklagaren frågor. Mm. Har du befunnit dig i Stockholm den 11 juni? Ingen kommentar. Har du lånat ut din bil eller har du den här dagen eller den här tidpunkten mellan 9 och 11? Ingen kommentar. Och fråga på samma sätt. Att du väljer att säga inga kommentarer, vad beror det på? Ja, ingen kommentar. Mm. Jag sa det redan igår. Mm. Och jag förstod bara inte om det var av rädsla eller det var till skydd för dig och familjen. Var det rätt uppfattat? Mm. Och men du har inte haft någon kontakt med de här Sky-ID-användarna? Ingen kommentar. Och jag uppfattar att du har inte transporterat de här pengarna i BGC. Ingen kommentar. Ja, nej, du har inga fler frågor, tack. Körs advokaterna frågor? Nej, tack. För ett slut.